Om vi tar alla cirklar som finns och delar dem med alla diametrar som tillhör dem som finns, så kommer vi alltid få ett pi. För det finns gömt där. I alla cirklar så finns liksom pi där inne, som en gubbel i rådan. Det är ju helt superbisarrt. Pi är ett tal som aldrig tar slut. Det är större än någonting annat vi vet. Det fortsätter i evighet. Och samtidigt så är det ett exakt tal. Det är inte så att siffrorna bara fortsätter på ett slumpartat sätt. Varje siffra har sin betydelse. I was fascinated by this number. This idea of a number that is bigger than the universe. Bigger than the Milky Way. You wouldn't have enough space to write all the digits down. And within those combinations you can find every combination possible. For the same reason, because it's infinite. So your telephone number is somewhere in the digits of pi. And will appear an infinite number of times. Your shoe size, bank card number, is somewhere in the digits of pi. Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om det mystiska och romantiska talet pi. Jag heter Roger Dackegård. What is interesting is that it's the simplest possible ratios of the simplest possible shape, but it's the most complicated kind of number. Pi är för många matematiker ett gåtfullt och spännande tal, men det är också något så ovanligt som ett populärt matematiskt tal. Det ordnas till och med festivaler för pi varje år den 14 mars. Ett datum som i den engelska kalendern blir 3-14, alltså tredje månaden, 14:e dagen. På vissa universitet i USA äter man pi just på pis dag, eftersom pi på engelska uttalas pi. I Sverige är ju inte det lika vanligt, men även här finns det många som beundrar och dyrkar talet pi. Jag heter pi för att jag är född 03:14 på natten. Pi, som heter Ekblom i efternamn, tycker om sitt ovanliga förnamn, men säger också att det under hennes liv inneburit vissa förpliktelser. Cirklar kändes ju som min grej i matten och sådär. Folk har alltid förväntat sig att jag ska alltid vara väldigt duktig på allt som har med pi att göra. Så är det. När pi föddes så filmade hennes pappa förlossningen, och när han senare såg på den filmen så märkte han att i samma stund som hans dotter kom till världen så visar klockan i förlossningssalen på exakt 03:14. Och sen när pappa tittar på det här lite senare så klickar det till. 03:14, det är ju någonting. Och sen så kom han på att det är pi. Då blev det pi. En regndroppe faller i en damm och skapar perfekta cirklar i vattnet. Om man tittar på träd uppifrån så bildar grenarna en cirkel kring stammen. Cirkeln finns överallt i naturen, den enklaste formen i universum, som också har ett strikt och enkelt förhållande med talet pi. Cirkelns omkrets delat med cirkelns diameter är lika med pi. Cirklar kan ju vara väldigt komplicerade att jobba med om man bara prompt vill ha själva formen. Alltså det finns ju mycket rent produktionsmässigt som är komplicerat med cirkeln, och då kan det lätt halta, tycker jag. Idag jobbar Pi Ekblom som arkitekt, och även om det är väldigt vanligt med cirklar runt omkring oss både i naturen och inne i våra städer, så är cirkeln inte någon speciellt populär form bland arkitekter, säger Pi. Jag skulle säga att arkitekter i allmänhet tror jag har en ganska ambivalent roll till cirkeln. Det är en ganska stark form. Den är svår att addera med någonting annat och bygga vidare på. Att använda cirklar som ren estetik, det kan ju absolut vara fint och fungera i vissa sammanhang, men det är en svårare form, tycker jag, av cirkeln. Men om cirkeln kan ställa till problem inom arkitekturen, vad används då talet pi till i praktiken? Sanningen är att pi används i uträkningar som har att göra med nästan all infrastruktur och kommunikation. Mobiltelefoni, teknologin bakom datorernas hårddiskar och processorer,
när man ska räkna ut hur satelliter rör sig i rymden eller för att räkna ut hur fort blodflödet ska röra sig inuti ett konstgjort hjärta. Det är bara några exempel på när talet pi används rent praktiskt idag. Men pi är så mycket mer än bara ett matematiskt verktyg. Det vilar något mystiskt och poetiskt över det eviga talet, säger Daniel Tammet. I was fascinated by this number, this idea of a number that is bigger than the universe, that even on a piece of paper bigger than the Milky Way you wouldn't have enough space to write all the digits down. Daniel Tammet är en engelsk författare och översättare, och han lider också av högfungerande autism, vilket innebär att han bland annat har ett otroligt minne och är extremt bra på huvudräkning. Och Daniel har en slags kärleksrelation med talet pi. Han jämför talet med poesi. Pi is to me like an immense numerical poem. And I wanted, as you do for any poem that you love so much, to learn some of it by heart. Det vackra med pi är att det är ett tal med decimaler som aldrig tar slut. Det innebär att alla olika typer av nummerföljder kommer att uppenbaras någonstans inuti talet pi. Ditt personnummer, ditt telefonnummer eller bankkontonummer, alla de numren finns där inne i pi, säger Daniel. And within those combinations you can find every combination possible for the same reason, because it's infinite. So your telephone number is somewhere in the digits of pi and will appear an infinite number of times. Your shoe size, bank card number, every number possible, the date of your birth, for example, is in pi. The date of your death is in pi. Everything is in pi. Den 14 mars 2004 så samlas en publik i ett museum i Oxford i England för att bevittna när Daniel Tammet ur minnet räknar upp de 22 514 första decimalerna i talet pi. Det tar honom över 5 timmar att göra det. 22 514 siffror. Allt kontrolleras av matematiker och varenda siffra är korrekt. Men Daniel gjorde det inte för att visa att han har ett otroligt sifferminne. Han gjorde det just för att talet pi betyder så enormt mycket för honom. When I was learning the digits of pi, I was learning the colors and the emotions and the textures and the personalities that I see and I feel when I see numbers. För Daniel Tammet är det inte bara siffror som han räknar upp. Hans autism har gett honom den otroliga förmågan att se tal och siffror i färger och känslor, vilket gör att han såg de 22 000 siffrorna som en poetisk berättelse. And so I was able to treat these combinations of numbers as words, sentences, and in the end as a poem, a story. Tänk dig en dikt som pågår i evighet. Den skulle innehålla alla tänkbara kombinationer av bokstäver, alla meningar som man kan sätta ihop, alla olika typer av berättelser som finns. Allt skulle finnas i en sån evig dikt. Och för Daniel Tammet är talet pi på samma sätt som en sån dikt. Yes, well, for 5 hours and 9 minutes eternity visited a museum in Oxford. När han under de där 5 timmarna inför publik reciterade alla 22 000 siffrorna i pi, så tyckte han också att han på ett sätt var en del av evigheten. That's how I felt, and that's how the people felt who were listening. Time really did seem to stop. And eternity was there for the time that the recitation happened. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Millions believe Nostradamus saw the future.
Att se in i framtiden har alltid kittlat oss människor. Och kanske är Nostradamus den som är mest känd för att ha en förmåga att skåda framtiden. För 450 år sedan publicerades hans mystiska profetior. Nostradamus skrev ner det han såg i kryptiska verser. Och kritikerna säger att man inte kan fästa någon tilltro till de profetiorna eftersom de är så otydliga så att man kan tolka in nästan vad som helst i dem. In order to predict effectively, we need to use science. Men nu finns det en modern Nostradamus och han är betydligt mer exakt än den förra. And if we can predict, then we can engineer the future. Science and a particular branch of science is a way to do it. En snöig och kall februarikväll 2009 har en stor publik samlats i New York för att höra och se på när en professor förutspår framtiden. What I'm going to try to do is explain to you quickly how to predict and illustrate it with some predictions about what Iran is going to do in the next couple of years. Det här är Den gömda koden i P1. Mars 1977. En statsvetare i New York bygger en matematisk modell som klarar av att i detalj förutspå resultatet vid regeringsvalet i Indien. Och här i Sverige har en grupp forskare konstruerat en digital intelligens som med stor säkerhet kan förutspå vad som kommer hända imorgon och i övermorgon. Hur är det möjligt att siffror, logik och algoritmer korrekt kan berätta vad som kommer hända i framtiden? Du, i kraft av all den här datan, av alla de här matematiska mönstren i den datan som den kan dra de här slutledningarna. Så nyckeln till allt det vi gör i de här matematiska modellerna är att det är mycket, mycket, mycket stor data. Jag heter Roger Dackegård. Telefonen ringer hemma i Bruce Buena de Mesquitas lägenhet i New York. En tjänsteman på amerikanska utrikesdepartementet vill att Bruce, som har expertkunskap om det politiska läget i Indien, ska hjälpa dem att tolka hur Indiens pågående val kommer gå. I got a call from somebody at the State Department that the government in India had fallen. And as somebody who was an expert on opposition parties at the time in India, they wanted my opinion on who was going to be the next prime minister. Bruce Buena de Mesquita är en av världens mest kända spelteoretiker. Spelteori, eller game theory, är en gren inom matematik där man forskar på hur människor kommer att agera och fatta beslut inom vissa givna ramar. Man översätter mänskligt beteende till siffror och logik. And so I said to the person at the State Department that I would call him back in a couple of days. I wanted to think about it. What I really wanted to do was take my knowledge and plug it in by filling in values on the variables in the model I was designing. Bruce hade redan 1977 konstruerat sitt första dataprogram. En matematisk modell byggd efter spelteorins grunder. Och nu, tänkte han, skulle han utsätta programmet för det ultimata testet. Så han bad att få återkomma ett par dagar senare med ett svar. Med hjälp av sin expertis på indisk politik kunde han ringa in vilka personerna var som slog som makten. Sen rangordnade han deras möjligheter att vinna i siffror. Och sen matade han in allt i sin hemliga matematiska modell. And I had an opinion, a personal opinion about what was going to happen in India. And what came out of the model I had designed was an answer entirely different from what I believed. När den under hela natten hade bearbetat alla siffror och information och levererat sitt svar, så ringde han tillbaks till utrikesdepartementet. So I'm going to tell the State Department what the computer model has come up with instead of my opinion. I called back a couple of days later and I said to the person at the State Department that I believed that Charan Singh was going to be the next prime minister, that a man named YB Chauhan was going to be the deputy prime minister, and that Indira Gandhi was going to be minister without portfolio, and that the government would last 2 or 3 months, it would collapse, and when it collapsed, it wouldn't be possible to form another government, they would have to have an election. Later, exactly what the model had predicted is what happened, and my personal opinion, which was that a man named Jagjivan Ram was going to be the next prime minister, didn't happen. And I thought, well,
either I had dumb luck, it was one case, or this logic was pretty useful and I was onto something. Efter Bruce Bueno de Mesquitas första framgångsrika prognos så har han utvecklat sin matematiska modell. Och nu, säger han, så kan den med 90% säkerhet berätta vad som kommer hända i framtiden. I alla fall så länge det handlar om situationer där människor är inblandade och där de på olika sätt förhandlar med varandra. Bruce matematiska modell har korrekt förutspått många stora politiska händelser och han anlitas frekvent av amerikanska försvaret och CIA för att hjälpa dem att se vad som kommer hända i statsskicken över hela världen. Men hur kan det vara möjligt att enbart med logik, algoritmer och siffror förutspå vad människor och hur hela regeringar kommer agera i olika frågor? We have to understand the fundamental virtue of mathematics, and that is that unlike ordinary language, whether it's English or French or Swedish, ordinary language is full of ambiguity. Våra vanliga språk innehåller en stor del av fraser och begrepp som kan tolkas relativt godtyckligt, säger Bruce. Men det är inte något som matematiken tillåter. Därför är den så mycket bättre än vårt vanliga mänskliga omdöme när det gäller att förutspå framtiden. Men det finns andra modeller för att redan idag förstå vad som kommer hända imorgon. I Stockholm, på Södermalm, har några forskare konstruerat en enorm artificiell hjärna. Många ser ju säkert det vi gör som i termer av artificiell intelligens till exempel. Jag vet att det är många av i den här branschen som använder det uttrycket. Vi är på besök på svenska företaget Gavagai. David, kan du slänga upp din Deadman-tweeting här? I varje rum på kontoret står det whiteboard-tavlor fullklottrade med matematiska formler. De här formlerna du ser här, de beskriver hur hjärnan relaterar olika begrepp till varandra. Magnus Sahlgren är forskningschef på Gavagai. Alltså modeller av någonting beskriver man i matematiken. Och modellerna kan användas till någonting. Till exempel att modellera språk eller att kanske se in i framtiden eller vad det nu kan vara. En dag innan den svenska finalen i Melodifestivalen 2012 ska avgöras så vet alla här på kontoret redan hur finalen kommer gå. Deras uppfinning, som kallas för Ether Source, har redan berättat för dem att Loreen kommer att vinna finalen med 30% av rösterna. Ether Source vet också vem som blir tvåa och vem som blir trea. Och det blir också precis så som modellen förutspått. Så där ser det ut inne i hjärnan då. Det där är koden. Och det är ju den här koden som körs av datorn så att den förstår språket. Så det är så här det ser ut inne i hjärnan. Deras uppfinning är en matematisk modell som är så avancerad att Magnus Sahlgren liknar den en jättelik mänsklig hjärna. Det bygger på samma teoretiska grundvalar som våran intelligens. Och det är snarare, det handlar om real world intelligence snarare än artificiell intelligence. En väsentlig skillnad från människans hjärna är att den minns aldrig fel och den läser precis allt den kommer över på internet och sociala medier. Och den klarar även av att analysera och förstå texterna som den läser på alla språk. Och då har man också en ganska bra chans att gissa sig till vad som kommer hända i framtiden, säger Jussi Karlgren som är forskare på Gavagai. Ska vi kunna säga något om framtiden så måste man veta det som har hänt. Så bygger man en bra modell har man bra på fötterna när man ska gissa framåt. Det är klart man inte kan se in i framtiden. Det finns liksom ingen tidsmaskin och ingen kristallkula. Men om vi kan samla allt det som folk tror om framtiden så är det en väldigt bra grund för att gissa hur det kommer att bli. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. I design an algorithm based on these crimes. The algorithm then takes the data and identifies correlations. All right.
I amerikanska tv-serien Numbers så jobbar två bröder tillsammans som FBI-agenter. Den ena är ute på fältet medan den andra, ett matematiskt geni, listar ut vem boven är med hjälp av formler och ekvationer. The algorithm goes through it all. Pulls out what fits together. All right. Well, I'll get your reports, okay? Men det här är inte science fiction. Det går till på ungefär samma sätt i den riktiga världen. Här sitter vi inne på Rikskriminalen. Vår grupp heter, kallas för NOA-gruppen, Nationella operativa analysgruppen. Vi har en kollega som är mycket, mycket duktig matematiker. Och det är en stor hjälp. Och just den här mixen i vår grupp, att vi har både akademiker och poliser, det är vår stora styrka. Det här är Den gömda koden i P1. Som idag handlar om hur matematiska modeller används allt oftare i polisarbetet. Och det finns en algoritm som mer framgångsrikt än andra ringar in brottslingar. Det mest kända fallet är nog utan tvekan våldtäkten i Örebro. Jag heter Roger Dackegård. ...1991 sitter den kanadensiska polismannen Kim Rosmo på ett fullsatt tåg söder om Tokyo. Och i samma ögonblick som han ser det ståtliga berget Fuji svischa förbi 200 km i timmen, så får han märkligt nog en idé om hur en algoritm skulle kunna konstrueras. We were traveling south of Tokyo on the bullet train, and I was looking out the window, and literally the idea for the algorithm popped into my head. So I grabbed some JR Japan Railway napkins and wrote it down on the napkins, which I then carefully took home with me. Han sliter åt sig en pappersservett från sätet bredvid sig och skriver och antecknar ner tanken för algoritmen. I still remember when I first ran it on a serial arson case, and it worked very well. So algoritmen skulle senare bli känd för polisen över hela världen för att den hittar brottslingar där traditionellt polisarbete inte räcker till. I began to get requests from police agencies, the FBI, Scotland Yard, for assistance on cases. Kim Rosmos algoritm hjälper till att hitta mönster bland misstänktas beteende. Och om man matar in relevanta fakta i den matematiska modellen så visar den upp ett sannolikt område där den misstänkta förövaren bor eller håller till. Att göra en profil kan ta någonstans från 2 till 3 dagar upp till ett par veckor. Det handlar om någonting som är baserat på forskning och beteendevetenskap. Algoritmen som Kim Rosmo upptäckte på tåget i Tokyo blev till ett avancerat dataprogram som polisen i flera olika länder använder sig av. Och när Örebro under 5 år drabbades av en serie våldtäkter, så var algoritmen av största betydelse för att hitta serie våldtäktsmannen. Där jobbade jag och tog fram en geografisk profil. Och utifrån den geografiska profilen så genomförde man en DNA-screening. Man topsade ett antal personer inom ett visst geografiskt område i Örebro. Den geografiska profilen gjorde det möjligt att hitta våldtäktsmannen i Örebro. Och det var Jonas Hildeby, operativ analytiker vid utredningssektionen på Rikskriminalpolisen, som arbetade fram profilen. Vi har ju en underliggande algoritm i den här mjukvaran som jag använder i en del av mängdbrotten. De flesta profilerna gör jag manuellt, men då har jag ju med mig tankegången från Kim Rosmos arbete. Det finns mycket forskning om mänskligt beteende, varför du och jag gör olika val i livet. Det finns ett antal principer, något som kallas för least effort principle, alltså minsta motståndets lag kan vi väl kalla det för. Att man är generellt lat, människan är lat. Och det är själva grundteorin som Kim Rosmos algoritm och modell vilar på, att även kriminella är lata. De utför större delen av sina brott i närheten av där de bor. Kan vi då välja, göra olika val i våran vardag, så kommer vi oftast välja det som ligger närmast geografiskt sett. För det är också det som ger oss minst motstånd. Men sen en gärningsman kommer också lägga till ytterligare en variabel där. Och det kallas för buffertzon.
För han måste ju behålla sin anonymitet. Han vill ju inte bli igenkänd när han begår brotten. Så att han kommer sprida ut sina brottsplatser på ett bekvämt avstånd från sin fasta punkt. Dock mycket sällan precis intill den. Men geografisk profilering är inte det enda område där matematiken hjälper polisen att fånga bovar. The biggest breakthrough we had was about 3 years ago with our predictive policing work. This is work that was based on originally models that are used for earthquake prediction. I Kalifornien har polisen sedan 3 år tillbaks använt sig av en helt annan algoritm. En algoritm som tidigare använts för att förutspå jordbävningar. And in Southern California and actually throughout the entire state, we do have quite a lot more earthquakes than other parts of the world. So we have a lot of experts here who work on the statistics of earthquakes. And one of my younger colleagues, George Moeller, had this idea that maybe the earthquakes might have a similar kind of behavior pattern to criminal activities, meaning that once you have one crime, it could instigate other crimes nearby, like the aftershock of an earthquake. Andrea Bertozzi är professor i matematik vid University of California i Los Angeles. Och hon och hennes forskargrupp upptäckte att en algoritm konstruerad för att förutspå jordbävningar i Kalifornien fungerade med en del justeringar lika bra på att förutspå var och när ett brott kommer att inträffa i en stor stad som till exempel Los Angeles. A 30% drop in burglaries to homes, businesses and cars thanks to charts and numbers and conversions. All the information that's captured by the spreadsheet data, it goes into the model here and that's... The first month that they were using this software program, they had a 27% reduction in crime. Och polisen älskar det nya verktyget. Efter att ha testat den matematiska modellen i ett år så minskade brottsligheten där med en tredjedel. The program has caught so much attention, the department was honored with one of Time's 50 best new inventions of the year. It's also caught the eye of others who... That was quite exciting. This was a big breakthrough for us because that was the point where our group sort of transitioned from being purely academic science research to developing something that was going to actually be used by people and affect people's lives. 30% drop in car and home theft and stolen cars over the last year. That's a significant drop. And Santa Cruz believe that their predictive policing program... Algoritmen som kan förutspå var och när ett brott kommer begås blev en stor nyhet i USA. Och när ett tv-team från NBC följde med en polisbil som använde sig av den matematiska modellen fick de snabbt på film hur matematik effektivt kan användas i brottsbekämpning. NBC News decided that they wanted to put a camera crew in the police car in Santa Cruz and ride with them and just watch what was going on. So they were in the car observing when the police, they pulled up a location that was predicted by our program, and they went there and they stopped a crime in progress, and the news station taped the whole thing. I nuläget är det 25 städer i USA som använder den här mjukvaran inom polisen för att förutspå var och när brott kommer begås. Men Andrea Bertozzi, som tillsammans med sin forskargrupp jobbar på att ta fram nya, ännu bättre modeller, tror att det här bara är början på något som kommer bli mycket större i framtiden. My hope is that the things that we're developing now could be used, you know, at some point in the future. It might be 10 years or 20 years or something like that. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Up to the American investment bank Lehman Brothers has filed for bankruptcy in New York. That's happened in the last few minutes. Is it the worst you've ever seen in your career? Oh, by far. This is a once in a half century, probably once in a century type of event.
America's Federal Reserve and a consortium of 10 international banks have announced emergency plans to calm the stock market. I september 2008 kollapsar stora delar av världsekonomin efter att investmentbanken Lehman Brothers gått i konkurs. Men få vet att det var en enda matematisk formel som låg bakom den ekonomiska kraschen. What's the obsession with this particular formula? It was the formula that crashed Wall Street. Det här är Den gömda koden i P1. Som idag handlar om när matematik blir dödligt farlig. I think the difficulty is that many people in the general population who may be professional in other subjects have a degree of insecurity about mathematical ideas. Jag heter Roger Dackegård. Det är en tisdag i februari år 2000. David X. Lee, en begåvad matematiker specialiserad på statistik, sitter kvar sent på sitt kontor. Och han känner sig väldigt nöjd, för idag har han konstruerat något briljant. Och i en akademisk tidskrift några dagar senare publicerar han sin upptäckt. Och den finansiella marknaden på Wall Street jublar när de läser artikeln. One of the first ever equations in finance that I derived is still one of my favorites. Beauty is having the right level of complexity but not too much. David X. Lee lyckades uppfinna en perfekt matematisk formel för finansvärlden. Den var enkel, den var vacker och alla förstod direkt att den skulle generera stora summor pengar. It looks very simple, but having a modulus, an absolute value sign, it makes it non, what's called non-linear. En av de mest komplexa ekonomiska produkterna som såldes till investerare i början av 2000-talet hette CDOs. En CDO var en skapad, ny produkt, gjord av investmentbanker för investerare. Det var en förpackning av flera olika sorters tillgångar. Där fanns högriskfonder, säkerheter på huslån, säkerheten på vilket typ av lån som helst. Det var ett mishmash av ekonomiska värden, men i ett och samma paket. Och innan David X. Lee presenterar sin matematiska formel så var det väldigt komplicerat att räkna ut hur riskabelt det var att investera i en CDO. Och därför var heller inte intresset så stort för att göra det. Investerare tar gärna en risk när de köper något, men då vill de veta hur stor eller liten den risken är och vad de kan vinna på köpet. Och det var precis det som David X. Lees matematiska formel hade ett svar på. Ja, att det trevliga med det här är att folk fick ju då en trevlig formel. De tänkte, ja men det här är saker som vi känner till. Filip Lindskog är universitetslektor och docent i matematisk statistik på KTH. Ja, då behöver vi bara plugga in de värdena i den här formeln. Med den nya matematiska formeln kunde man i princip bara trycka på en knapp och ut kom en enkel och tydlig siffra på risk och lönsamhet för varje CDO. Och då blev det med ens otroligt populärt att köpa CDOs. 5 år efter att formeln uppfunnits uppgick handeln med CDOs till tusentals miljarder amerikanska dollar. Och personerna och företagen som investerade kom från hela världen. När någonting blir populärt så blir det som ett flockbeteende. Och blir det ett flockbeteende utifrån en modell som inte riktigt passar verkligheten, så blir det en systematisk felvärdering. Liksom. Den matematiska formeln var inte så perfekt som den såg ut. När ekonomin började gå allt sämre så fungerar den inte. Det här användes ju väldigt okritiskt. En modell som baseras på en sån här Gaussisk koppla har egenskapen att man inte får defaulthändelser som klumpar sig, det vill säga att man har smitta så att man har en väldigt stor del av ens lån som fallerar. Vad formeln inte räknat med är att så kallade bostadsbubblor existerar. Och när en bostadsbubbla spricker så får nästan alla problem med att betala sina huslån. Och då minskar värdet i alla CDOs extremt mycket. Och det var precis vad som hände i USA i början av 2007.
This is an earthquake in the banking system. An earthquake of the Richter scale level of 7 or 8. And is very important indeed. Because that will rattle through all the banking systems. Men hur kan det gå så illa? Hur kan en matematisk formel som nu döms ut som helt bristfällig tillåtas vara en grundsten i en stor del av världshandeln? Här var det ju väldigt många som värderade på samma sätt utifrån en modell som de inte riktigt förstod. Utan mer använt matematiken som ett sätt att göra det hela att se mer vetenskapligt ut. I think the difficulty is that many people in the general population who may be professional in other subjects have a degree of insecurity about mathematical ideas. Peter Green är statistiker och professor emeritus vid University of Bristol. Och han tycker sig se en klyfta växa fram i våra samhällen mellan de som konstruerar vår allt mer sofistikerade teknik och de som brukar den. And what tends to happen is that they try to understand them at a common sense level. And as soon as they reach that common sense level, they think it's all fine, I now understand it and I can now proceed without professional help. Peter Green var tidigare ordförande för Royal Statistical Society, en förening för professionella statistiker. Och i början av 2000-talet så involverades de i vad som kallats en av de största rättsskandalerna i modern tid i England. Quality of understanding of uncertainty in general or probabilities in particular among legal professionals is actually very poor. Det var Sally Clark som drabbades av den brittiska rättens okunskaper i statistik och matematik. Sally Clark födde sitt första barn 1996. Men bara några veckor efter det så dör det lilla barnet plötsligt och oväntat. Två år efteråt händer precis samma sak med hennes andra barn. En månad efter att andra barnet dog blir hon arresterad och åtalas för mord på båda sina barn. Det är helt osannolikt att båda de här barnen skulle ha dött på ett oskyldigt sätt, anser polis och åklagare. Och en högt uppsatt läkare yttrar sig i rätten och säger att sannolikheten är en på 73 miljoner att båda barnen, födda av samma mor, tätt in på varandra, skulle dö i plötslig spädbarnsdöd. It's really a schoolboy error, as we would say in England. The idea that you could reach this number by multiplying together the chance of a first child and a second child and they would be regarded as independent numbers to be multiplied is just an obvious error that any school student studying statistics would understand. Peter Green och hans kollegor i Royal Statistical Society blir fullständigt vansinniga när de hör om hur statistiken och sannolikhetsläran används i rättssalen. The figure that was quoted in court was wrong. That's the first thing. More important than the numerical mistake is the fact that it was interpreted wrongly. So it's not so much a question of the miscalculation as the what was done with the result once it was available to the court. Royal Statistical Society skriver ett välformulerat brev till Sally Clarks försvarsadvokater där de grundligt förklarar hur felaktigt statistiken används av åklagaren och att statistiken fullständigt misstolkats av rätten. Försvaret överklagar fallet och ett år senare blir Sally Clark frikänd från morden. These are very tragic cases. The lady we're talking about, Sally Clark, she was released, but she didn't live very long afterwards. Her life was completely destroyed by this experience, and of course there will be other cases like that. Misunderstandings of statistics in other domains may also have very far-reaching consequences, and we need, as a society, to be confident those calculations are delivered properly and properly understood. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Nature has solved the problem of moving around in some wonderful ways. Legs, wings and fins have all been invented by evolution many times. När vi människor rör oss i grupp, i folksamlingar, så uppstår någonting konstigt. But all these creatures have one thing in common.
Människor i grupp rör sig och agerar på samma sätt som fåglar i flock eller fiskar i stim. Yeah, I'm sure you've seen this on the street when people are moving, walking down a pedestrian street. People will naturally self-organize into streams. Och det finns ännu märkligare likheter mellan hur djur förflyttar sig och hur vi människor beter oss. För att få reda på hur demokratin kommer att utvecklas i olika länder så sitter det forskare i ett laboratorium i Uppsala och noggrant studerar hur akvariefiskar rör på sig. Vi tar alla den här datan och sen kan vi köra en modell som förutsäger vad ska hända i framtiden. Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om hur matematiken hittar mönstret i flocken. Jag heter Roger Dackegård. Elegant som en helhet rör de sig. Som om de var en enda organism. En flock med fåglar. Eller ett stim med fiskar. Och rörelserna för varje enskild fisk eller fågel sker så exakt och så fort att det måste finnas ett mönster. Ett system som de följer. Vad det mönstret är har varit en stor gåta tills relativt nyligen. There are three simple principles that operate in most cases. Professor Jens Krause är en av forskarna som hittat och förstått mekanismen bakom det som styr en flock. Och det han funnit är att det är några få, enkla men grundläggande principer som är avgörande för rörelsen och koordinationen i en stor grupp med djur. The first one is the individuals are attracted to each other. And when they come a bit closer in space, they begin to face in the same direction. And the third one, to avoid collisions, they keep a certain distance from each other. So let's turn to the behavior of humans now. När professor Jens Krause och hans kollegor gjorde experiment med 300 människor i en stor mässhall så såg de att människoflocken rörde sig och koordinerade sig enligt samma enkla principer som fiskar i stim och fåglar i flock. Det är precis det som matematik kommer in, för matematik, vi utvecklar metoder. Och finns det ett mönster, ett system, då går det att konstruera en matematisk modell. Så om vi tittar på fiskstim, vi utvecklar metod för att förstå om en fisk rör sig till höger, vad är sannolikhet att en annan fisk kommer röra sig till höger? I ett laboratorium vid Uppsala universitet arbetar professor David Sumter med att studera hur demokratin kommer att utvecklas i länder på olika platser i världen. En makalös komplex uppgift kan man tycka, men metoden som han och hans forskargrupp valt för att förstå om till exempel Ukraina kommer bli mer demokratiskt eller mindre demokratiskt i framtiden utgår från hur fiskar i ett akvarium rör sig i förhållande till varandra. De metoder som vi använder med fiskar, att de rör sig till vänster eller höger, vi kan använda samma metod för att säga hur en land rör sig till mer demokrati eller mindre demokrati under tiden. Så det är samma statistiska metod som vi använder i båda fall. Det låter hur otroligt som helst, men David Sumter och hans forskargrupp har med den matematiska modellen byggd på fiskarnas rörelse hittat ett mönster och samband mellan ekonomisk tillväxt och människors värderingar som gör att man kan förutspå ett helt lands demokratiska utveckling. Så man kan titta på olika länder i världen och man kan se samma mönster och man kan visa på en statistik sätt att det är samma mönster som gäller för alla de här olika länder. Men hur kan en matematisk modell som utgår från hur fiskar rör sig användas till att förutse hur människor i ett helt land kommer att bete sig i vissa frågor? Svaret är att våra värderingar påverkas av det som andra människor i vår närhet gör. Och hur den påverkan sprids från person till person och hur fort det går verkar ske enligt samma enkla principer som gäller för fiskarna i ett fiskstim.
Så hur fisk rör sig är på någon sätt socialt smittsamt. Demokrati är en ganska stor fråga, men i princip är det samma sak, att det är folk som interagerar med varandra och bestämmer vad de vill ha för liv och så vidare. Medan professor David Sumter tittar på fiskar och ser kopplingen mellan dem och människor, så har professor Martin Amos tittat på fåglar och sett precis samma sak. I'm sure you've seen this on the street when people are moving, walking down a pedestrian street, shopping center for example. Fåglar i flock rör sig på samma principiella sätt som människor i folksamlingar. At first, policemen and women tried to relieve the pressure on those at the front by shouting instructions to the crowd to move back. But there was nowhere for them to go. Sheffield, England, 1989. Det är semifinal i engelska FA-kuppen mellan fotbollslagen Liverpool och Nottingham Forest. Men strax efter avspark så slutar hela tillställningen i katastrof. The classic horror of a dense crowd out of control in a confined space was setting in. Many of those at the back still pushing their way in. Det är tusentals fler som vill se matchen än vad som får plats på arenan, och åskådarna flockas och trycks ihop så illa att 96 personer som står på ståplatsläktaren dör på grund av det massiva trycket från alla som vill in på läktaren. Men vad hade hänt om arkitekturen på arenan byggts efter de mönster som man idag vet styr stora folksamlingar? Could things have been different? Could what would have happened if the gate outside the stadium hadn't been opened, or what would have happened if the pens in the stadium had been slightly larger? Inuti datorn bygger Martin Amos upp konstgjorda platser. Det kan vara en fotbollsarena, en nattklubb, ett konferensrum, platser där många människor i verkligheten brukar samlas på. Och med samma matematiska modell som är skapad efter hur fåglar i flock rör sig, så kan han i datamodellen experimentera med hur människorna rör sig i det konstgjorda rummet och ändra i arkitekturen för att på så sätt undersöka vad som blir bäst och säkrast. How could it possibly be the case that placing a concrete pillar or a steel pillar in the front of an exit can actually improve the flow? En enkel konstruktion som en pelare i stål eller betong kan till exempel vara helt avgörande i om människor kommer dö eller klara sig när en folksamling rör sig snabbt mot en utgång. It works by preventing what we call jamming. If you actually place an obstruction in front of the exit, it forces the single stream of individuals to become two streams. Det verkar ju bara dumt att placera en stor pelare framför en utgång. Men när hundratals människor vill ut på samma gång, så visar den matematiska modellen att pelaren skapar två strömmar av människor istället för en. Och då går det fortare för alla att komma ut. So the two streams slip around the pillar and you prevent them jamming in the exit. Matematiska modeller gör det möjligt för dataingenjörer att experimentera fram mycket säkrare platser där väldigt många människor samlas och trängs ihop, som nattklubbar, på fotbollsarenor och konsertsalar. Vi har nu en möjlighet att förändra arkitekturen och hela världen på ett sätt som aldrig tidigare, säger professor Martin Amos. This isn't sort of theoretical stuff of interest only to a few people. There's an opportunity for computer science to have a real impact on the world. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård, och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. I'm seeing things in my head like little sparks firing off, and it's not until the very last moment that those sparks tell me what on earth they mean. I've never encountered anyone like this. He absolutely blew my mind. Han kallas för Brain Man.
Daniel's brain seems to be doing something almost magical. Han är en av några få personer i hela världen med nästan magisk förmåga. Daniel Tammet upplever verkligheten i siffror och matematik. My see numbers as shapes and colors and textures and emotions and sometimes even as personalities. Och något av det finaste som finns i Daniels värld är primtal. Prime numbers to me are particularly strong. They have very strong colors, very strong emotions. Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om matematikens mörkaste hemlighet. De gåtfulla primtalen. Jag heter Roger Dackegård. I was born and raised in London. And I also have high functioning autism, Asperger's syndrome. And it meant that growing up, numbers and words were my friends. 1983 förändras Daniel Tammets liv för alltid. Han är då 4 år gammal och har börjat få mycket kraftiga epileptiska anfall. Efter de anfallen så förändrades hans hjärna på ett mycket speciellt sätt och han började se mönster i världen som ingen annan gör. I see numbers as shapes and colors and textures and emotions and sometimes even as personalities. The number 4 for example is very shy. And number 6 is very sad. Daniel Tammets hjärna har en otrolig egenskap. Den hanterar siffror och matematiska uträkningar på ett känslomässigt sätt. För Daniel är det som att siffertalen är levande. Varje tal, varje nummer har en egen personlighet. Och redan vid 4 års ålder så förstod och upplevde Daniel Tammet att det fanns tal som var mer speciella än andra. Primtalen. I must have had some intuition of prime numbers before then, numbers that didn't behave as other numbers behaved. Prime numbers to me are particularly strong. They have very strong colors, very strong emotions. Primtalen är som ett slags atomer och grundstenar för alla andra tal. Primtalen är talens DNA. Every other number is built out of prime numbers. And so to understand numbers you first have to understand prime numbers. Daniel Tammet är en savant, vilket är ett mycket ovanligt syndrom som innebär att han har en kombination av speciella färdigheter och vissa kognitiva brister. Förutom att Daniel kan känna och uppleva siffror och tal så kan han också lära sig ett helt nytt språk på en vecka. Och han har en enorm minneskapacitet. Han använder sina extrema färdigheter i sitt arbete som översättare och författare. Och han har skrivit flera böcker om skönheten och poesin som han ser i sin matematiska värld. Han har försökt beskriva hur hans unika hjärna fungerar när den räknar och kalkylerar. Och säger att det är som att siffrorna och talen framför en sång för honom. En vacker melodi. The number 11 is particularly beautiful. My partner is the number 11 to me, for example. It's the idea itself of 11, 11-ness, as an idea. De första primtalen i nummerordning är 2, 3, 5 och 7. Och varför just de primtal? Jo, för att de är heltal som är större än 1 och som endast kan delas med heltalet 1 eller sig själva. Men skulle man fortsätta leta primtal i nummerordning så skulle de fortsätta dyka upp i evighet. Och ju större primtal, tal som innehåller hundratals eller tusentals siffror, så är det inte så lätt att avgöra om de verkligen är ett primtal eller inte. Man får testräkna en otroligt massa gånger, eller så kan man använda avancerade dataprogram för att göra den räkningen. Eller så kan man fråga Daniel Tammet. Får han se talet så kan han nämligen känna om det är ett primtal eller inte. Well, the number 5 for example is a very small prime number, it's a very loud number. It's a sort of number you'd invite to a party for example, to dance with and to play lots of music to. Om man trycker ut alla siffror i nummerordning
Man börjar med 1, 2, 3, 4 och så vidare och fortsätter i evighet. Så kommer primtalen att bland alla andra tal placera sig i ett slags mönster. Men det är inte ett mönster som går att räkna ut i förväg. Det verkar finnas en dold ordning bland primtalen. They're mysterious, and why do they appear where they do in the sequence of numbers? They come up very frequently in the beginning, and then they become less and less common. They become more and more unusual, and this is part of their poetry for me. Om någon en dag kan lösa gåtan och hitta primtalens dolda ordning, så är det flera som tror att svaret kan innebära att vi på ett djupare sätt förstår vad matematiken egentligen är. Och kanske får en djupare förståelse av hur hela vår verklighet fungerar. Okej, det kallar vi för Q det där. Vårt nya primtal. Det här är våra hemliga primtal. De här tänker vi inte publicera någonstans. Ja. Det vilar något poetiskt och vackert över de mystiska primtalen som dansar omkring i sitt universum. Från små primtal som 5 och 7 växer de till primtal med hundratals och tusentals siffror. Och de stora primtalen används på ett så opoetiskt sätt som kryptering över internet. Man vet hur man bär sig åt när man kodar ett meddelande. Det är allmänt känt. Men fastän man vet det så har man ändå ingen chans att hitta det ursprungliga meddelandet. Claes Lövall är professor emeritus i matematik vid Stockholms universitet. Man tänker sig att man har sin kod, lägger den i en väska och så ska man då skicka iväg den till den här mottagaren. Då låser man den här väskan med ett hänglås med en nyckel man har. Och så har man kvar den nyckeln i byrålådan. Och så skickar man iväg väskan till mottagaren. Och mottagaren kan ju inte öppna det, så det verkar meningslöst det hela. Men mottagaren tar fram ett eget hänglås, låser det med sin nyckel, behåller nyckeln, skickar tillbaka väskan. Och vad gör jag? Jag låser upp mitt lås och skickar tillbaka väskan igen. Och han låser upp sitt lås och kan läsa. Inte det smart? Kryptering består av 2 delar. En algoritm och en nyckel. Nyckeln är hemlig och algoritmen är offentlig. Och varför man använder just primtal i de här nycklarna som skickas till varandra är för att det går att använda primtalen enligt en enkel regel. Att multiplicera 2 riktigt stora primtal med varandra är relativt enkelt. Vi tar ett primtal som kanske är 100-siffrigt också. Ett annat primtal som också är 100-siffrigt. Multiplicerar ihop dem. Och resultatet av den multiplikationen blir ett enormt stort tal. Det talet gör vi offentligt. Men det är extremt svårt att göra det omvända. Att om man bara får se det stora talet, räkna ut vilka de 2 primtalen var som multipliceras med varandra. Och det är enligt den principen som primtal framgångsrikt används för att skicka kodad information på ett säkert sätt över internet. Jag kan avkoda. Varför det? Jo, för jag vet att det är produkt av de här 2 primtalen. Det är ingen annan som vet. Men kan de inte ta reda på det då, kan man fråga sig. Nej, det är 100-siffrigt, det tal som du måste hitta. Hur hittar man ett 100-siffrigt tal? Det är verkligen som att leta efter en nål i en höstack. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Justin, you were looking at obviously a very disturbing live shot there. That is the World Trade Center, and we have unconfirmed reports this morning that a plane has crashed into one of the towers of the World Trade Center. CNN Center right now. Hur kommer det sig att vi i vårt sofistikerade och teknologiskt avancerade samhälle gång efter gång drabbas av katastrofer som vi efteråt tycker att vi borde ha förutsett? You cannot forecast these events. Mathematically, it is impossible. Den här statistiken har ett svar på det. Han kallar vissa katastrofer för svarta svanar och säger att vi alltid kommer drabbas av dem. You cannot rule out a black swan because you haven't seen any.
Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om riskanalysens blinda fläck, de svarta svanarna. Mänsklighetens historia är väsentligen formad av svarta svanar. Jag heter Roger Dackegård. Det går tillbaka ända till det antika Rom, men tydligen var det, användes det i England. I 1600-talets England så användes uttrycket "det finns inga svarta svanar" för att beskriva någonting som var omöjligt. Man menar helt enkelt, kan du se några svanar som är svarta? De är ju alla vita. Men när man långt senare upptäckte att just svarta svanar lever och finns i Australien, så gick det ju inte längre att använda det uttrycket. Men 400 år senare så används det gamla uttrycket om svarta svanar återigen, om händelser som händer, men som vi trodde var helt osannolika. The central problem in the black swan was that rare events are not predictable empirically. Nicholas Taleb är professor i riskanalys vid New York University, och han har lanserat en teori som kallas för The Black Swan Theory. Enligt den kommer vi aldrig kunna förutse riktigt oväntade händelser, som också av den anledningen blir omvälvande för våra samhällen, som till exempel när första världskriget bröt ut, när internet föddes eller flygplansattacken på World Trade Center. Four planes change America and the world forever. Det här är exempel på händelser som inträffar så sällan eller är av sån spektakulär karaktär att statistiken och matematiken helt enkelt inte klarar att räkna in dem i riskanalyser. You cannot forecast these events. Mathematically, it is impossible. Det är såna händelser som Nicholas Taleb kallar för svarta svanar. Man kan liksom inte föreställa sig att de ska hända. Det här att man kan föreställa sig att de inte kan hända, det är innan de har hänt. Sen efteråt är man bra på att hitta på förklaringar. Människor fungerar så att man hittar på förklaringar efteråt och tycker man borde ha sett det. Holger Rotzén är professor i matematisk statistik vid Chalmers i Göteborg. Och han är väl bekant med svarta svanar. Och hur ska man hantera svarta svanar? Det är ju liksom de som man inte kan förutse. Det är väl att man försöker tänka sig för så mycket som möjligt. Men det är inte så lätt som det låter. Försäkringsbolag, myndigheter, militären, polisen, olika typer av företag. Alla försöker de bedöma hur stor risk det är för att olika oväntade saker ska drabba dem. Och matematiken hjälper dem att göra den beräkningen. Men man kommer inte ifrån de svarta svanarna. Förr eller senare så dimper det ner en. Och då förändras allt. Räddningstjänsten uppmanar alla i Göteborgsområdet att hålla sig inomhus för att undvika skador från kringflygande föremål eller nedfallande träd. Orkanvindar i Västra Götaland just nu alltså. När stormen Gudrun blåste in över Sverige så orsakade en enorm förödelse på skogen. Men det var det ingen som hade räknat med. Där hade vi glömt någonting. Det var liksom en svart svan. Gudrun var en svart svan, säger Holger. Det är Länsförsäkringar som har den största risken för stormskador av de svenska försäkringsbolagen. Och 93 så var det en stor storm. Och då så sökte de samarbete med mig och min grupp om och uppskatta riskerna. Och då fick vi deras datamaterial som liksom var förnuftigt ner till 1982 tror jag. Så vi hade data från 82 till 93. Och sen så använde vi våra extremvärdesmetoder för att försöka skatta riskerna för en storm. Och Gudrun, den stora delen av kostnaden i Gudrun, det var att skog blåste ner och sen hade man försäkrat skogen. Men det var ingen som kom på att tänka på stora skogsskador. Och det är klart det var dumt, va? Därför att om man tittar tillbaka i tiden så fanns det en storm 1968 tror jag, där det var väldigt stora skogsskador. Det var en 1903 också. Så hade man varit energisk och tittat på svarta svanar så hade man sett det här. Svarta svanar kan man inte se, men man kan se gråa. Om man ska tänka i den här metaforen så kan man tänka på svarta svanar, grå svanar och vita svanar.
De grå svanarna är inte helt osynliga, inte totalt osannolika. Någon har insett och räknat ut att de finns. Men det behöver inte betyda att alla andra är villiga att se en grå svan. People would talk about, oh, New Orleans, you know, will drown if it gets a big hurricane, but nobody was actually looking at what would happen if the city got flooded, you know, would there be chemicals released, so on, how are we going to deal with all these people who would be stranded on the roofs of their houses. There was water from here all the way that way to the Superdome. And then the lights go out. 29 augusti 2005 passerade orkanen Katrina staden New Orleans i södra USA. New Orleans ligger till stora delar under havsytan och staden måste även i vanliga fall ha stora pumpar igång för att hålla gator och källare fria från vatten. När en av de kraftigaste cyklonerna som någonsin registrerats i USA drabbade New Orleans så dränktes 80% av staden. 1800 människor omkom. Och skadorna kostade runt 800 miljarder svenska kronor. Men allt det här hade Ivor van Herden redan varnat för. We tried so hard to get people to understand that if there was a major hurricane, you know, New Orleans would go underwater. That people felt they were safe. They didn't really understand. Ivor arbetade på Hurricane Center på Louisiana State University. Och hade i flera år innan orkanen Katrina arbetat med matematiska modeller som simulerade hur New Orleans skulle påverkas av stormar och orkaner med olika styrka. I gave hundreds of talks and hundreds of interviews, radio, newspaper and TV trying to warn people of what was going to happen. So in some ways I'd even though it was an alarm story, I took that story on the road and tried to get people to understand. Men ingen tog Ivor van Herdens uppgifter på allvar. I have nothing. Very, very hungry. We haven't eaten in 3 days. Would you please help us? I efterhand kan man se att deras modell hade rätt. Det modellen sa skulle hända om New Orleans skulle drabbas av en orkan, det hände. And by the time Katrina arrived, that model was giving us very, very good results. När orkanen dragit förbi och New Orleans började byggas upp igen så kunde inte Ivor van Herden hålla tyst med sina åsikter. Att politiker och myndigheter borde ha reagerat mycket tidigare på de varningar som fanns. Och då fick han sparken. All these people, these 400,000 families who had lost everything they had and had also lost their means of employment because when you flood a city like that, there's no more jobs left. They didn't have a voice and so somebody needed to be their voice and so that's part of what I tried to do. But again, with good science, putting science on the table, showing how badly designed the levees were. That's when I started to run into trouble with my university and the federal government because they didn't want that story to get out. My university actually fired me. But, you know, I look back, I don't have any regrets because we did the right thing. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Det är liksom gömt där i naturen. När vi börjar titta på naturen så kan vi se det här. Det blir nästan som ett hemligt budskap eller en hemlig kod liksom som är gömd där inne. Varifrån kommer matematiken? Och vad har en elektron egentligen för egenskaper? Den har egenskapen minus ett, en halv och ett. De är ju bara siffror helt enkelt, matematiska egenskaper. Och faktum är att, så vitt vi nu vet, består allting omkring oss av elementära partiklar som inte har några egenskaper alls, utom siffror. Det här är den gömda koden. I P1.
som idag handlar om vi lever inuti en matematisk struktur. Jag heter Roger Dackegård. Jag tycker att det bara är väldigt coolt att vi kan göra en graf som beskriver en naturlig förekomst och den är så himla enkel och ren och vacker. Det här är Sabine Lové. Hon är matematiklärare på Äppelviksskolan i Stockholm. Nu står hon på skolgården och tittar på när barnen spelar fotboll. Sabine säger att det finns mönster av matematik överallt i naturen. Det är bara det att de allra flesta inte tänker på det. Bollen rör sig i en bana som man kan beskriva matematiskt. Alltså hur bollen åker genom luften. Om man tittar på den från sidan så kan man ju till och med räkna på hur högt den kommer hamna, hur långt bort och sådana saker. När man sparkar eller kastar en boll så kommer bollens bana alltid röra sig i samma typ av form. En form som påminner om ett upp- och nervänt U. Och den formen kan beskrivas med en enkel matematisk ekvation. Y är lika med x upphöjt till 2. Då kan vi ju dels se hur bollen kommer röra sig i luften och hur högt den kommer hamna och var den kommer börja falla ner igen. Om vi tittar på bollen från sidan kan vi till och med liksom räkna ut banan som den kommer färdas i. Men vad betyder det att vi kan se matematikens mönster i naturen och verkligheten? Ja, det där är ju en riktigt klassisk fråga. Var kommer matematiken ifrån egentligen? Och min känsla som jag har fått är att den är faktiskt inbyggd i naturen alldeles från början. Det där är en gammal idé som går tillbaka till de gamla grekerna och Galileo till exempel utbrast ju att universum är som en stor bok skriven i matematikens språk. För han menade att det fanns så många matematiska mönster som beskrev hur saker rörde sig. Max Tegmark har för sina kreativa idéer och teorier inom fysik och matematik kallats för Mad Max. Han är född i Sverige och uppvuxen i Stockholm men är nu professor i fysik vid MIT, Massachusetts Institute of Technology, och bor i den lilla amerikanska staden Winchester. Jag sitter hemma i vardagsrummet i Winchester utanför Boston. Vår fysiska verklighet är matematik, anser Max Tegmark, och säger att det betyder att vi människor är självmedvetna delar i ett enormt matematiskt objekt. Vi lever inuti en matematisk struktur. Det där låter ju jätteknäppt när man först hör det. För om jag tittar ut genom fönstret där jag sitter nu så ser jag en massa vackra höstlöv i olika färger och blå himmel och absolut inga siffror uppe i himlen eller någonting som ser så där matematiskt ut. Så vad menar vi då egentligen med att det här är matematiskt? Jo, som fysiker så vet jag att alla de här höstlöven och allting annat omkring mig är gjort av elementarpartiklar som neutroner och protoner och elektroner. Och vad har en elektron egentligen för egenskaper? Den har egenskapen minus ett, en halv och ett och så vidare. Fastän vi fysiker har hittat på nördiga namn för de där egenskaperna som elektrisk laddning och spin och leptonnummer och så bryr sig elektronen inte om vad vi kallar dem där. För de är ju bara siffror helt enkelt, matematiska egenskaper. Och faktum är att så vitt vi nu vet efter alla våra experiment vi har gjort på CERN och så vidare, så består allting omkring oss av elementarpartiklar som inte har några egenskaper alls utom siffror, matematiska egenskaper. Så i den meningen så är allting väldigt matematiskt. Tänk på internet, säger Max. Innan internet så fanns det många saker som inte på något sätt kopplade ihop med matematik. Men nu, bilder, filmer, musik, böcker och texter, allt kan överföras till internet som långa rader av nummer. Och sen omvandlas från nummer till den där filmen vi ser eller musiken vi hör från vår dator. Det är i grunden matematik och det känns ju som det mest naturliga idag. Och så är det med allt annat. I grunden är allting siffror med matematiska egenskaper, säger Max. Även själva rymden som alla de här partiklarna finns i, vad har egentligen tomma rymden för egenskaper? Ja, tre. Egenskapen tre till exempel. Det har vi igen ett nördigt namn för. Vi kallar den här trean för
antalet dimensioner som rymden har. Återigen bara ett namn vi människor hittat på. Själva egenskapen är matematisk. 3. Och om man tänker sig att både själva rymden och allting i rymden bara har matematiska egenskaper, så börjar det låta lite mindre befängt och till och med spekulera om ifall kanske allting bara har matematiska egenskaper och kanske vår verklighet i grund och botten är matematisk. Max Tegmarks idé om att allting i vårt universum och universum i sig är matematik har stöd från andra matematiker och fysiker. Men det finns också många som hävdar att det inte kan stämma. Mathematics is a human product. It has to do with human brains. It's made up by human mathematicians. George Lakoff är en amerikansk lingvist och professor i kognitiv forskning vid University of California. Han har skrivit boken Vart matematiken kommer ifrån, och där han hävdar att matematiken endast är ett verktyg för oss människor för att tolka världen. Det är inte så att matematiken finns på riktigt inuti naturen och verkligheten, säger George Lakoff. Mathematics is not out there in the world. It is something you impose on your understanding of the world. So when physicists say, you know, assume that mathematics is out there in the world, structuring the world in itself, because how could it work in physics? It works in physics because very smart physicists create the mathematics needed to do the physics. Jag känner att om det är någonting vi människor har lärt oss från vetenskapen än så länge, så är det att vi verkligen måste vara ödmjuka. Och det är ju allt annat än ödmjukt att påstå att alla de här grejerna, naturlagar och sånt som vi har hittat på. Och tvärtom så finns det nog mycket som tyder på, tycker jag, att naturen skulle klara sig ganska bra till och med utan oss människor. Och då tycker jag det känns väldigt arrogant att säga att naturen har inga egenskaper alls, liksom, oberoende av oss. Det var inte så länge sedan som vi trodde att jorden var platt, att vår planet var centrum i universum och att det bara fanns en galax i universum, och det var Vintergatan. Men genom både matematiska beräkningar och astronomiska observationer så har vi hela tiden upptäckt hur mycket större vår verklighet och vårt universum är. Max Tegmark säger att om hans hypotes att hela universum består av matematik och matematiska egenskaper inte är sann, så kommer vi till slut märka det, eftersom den fysiska forskningen en dag i sådana fall inte längre kommer kunna använda matematiken för att beskriva verkligheten. Men om hypotesen är sann, så innebär det att vi kan fortsätta räkna ut med pennor, papper, datorer och våra hjärnor hur universum ser ut på platser som vi aldrig skulle kunna besöka. Att vår värld är så matematisk och att vi människor har den här förmågan att förstå matematik och genom den förstå vår värld, det är verkligen den som har varit nyckeln till vår teknologi, vår djupare insikt och förståelse om vår plats i vårt kosmos. Att vi har förmågan att förstå matematik ger oss enorma framtidsmöjligheter. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård, och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Who are you? Sorry, Roger. I've been advised not to discuss my existential status. Are you smart? We intelligent agents don't really undergo IQ tests, but I scored off the charts in the Zoltax Zayn egg carry. But enough about me. How can I help you? Går det att konstruera dataprogram eller robotar som är lika intelligenta som oss människor? Här har vi då återupplivat Dostojevskij. Så att vi har hällt ner Dostojevskijs texter i ett sånt här semantiskt minne, en sån här matematisk modell då. Och nu har vi byggt den här modellen då så att den är reaktiv, så att den kan reagera på stimuli. Man kan säga att det är en semantisk avatar, sätt att få folk att leva som är döda.
Det här är Den gömda koden i P1. Som idag handlar om den digitala intelligensen. Jag heter Roger Dackegård. Vi blir bara mer och mer digitala. Alltså det finns ju massa grejer redan som inte vi vet om som används. Jag tror det kommer komma hur mycket som helst mer. Sabine Lové är matematiklärare vid Äppelviksskolan i Stockholm. En lördag morgon i höstas så vaknar hon av att hennes mobiltelefon undrar om hon ska åka till området där hon har sin kolonistuga. Och då tänkte så här, va? Vad håller du på med mobilen? Sabine blir förvånad eftersom det är precis det hon hade planerat att göra. Jag skulle ju det också första gången det hände, så jag tyckte det var helt sjukt och helt fantastiskt. Och mobiltelefonen visar snabbt upp olika resvägar, tider och alternativ. Men då har ju den märkt då att jag åker dit varje lördag klockan ungefär 8 på morgonen. Och då frågar den mig, eller visar mig, hur jag skulle resa. Alltså det hade jag, den informationen hade jag fått fram om jag hade gått in och sökt då. Men det behövde jag inte göra eftersom att den vet att jag brukar åka dit vid den tiden. Så. Men lite läskigt känns det ändå, för man vet ju inte riktigt. Det har kommit en massa ny information här nu om vad den amerikanska regeringen gör och vad de här stora företagen gör med sina uppgifter. Och varför ska de veta en massa saker om mig? Utvecklingen av appar, dataprogram som på olika sätt interagerar och kommunicerar med dig i din smartphone eller dator går allt fortare. Och matematiken löper som en röd tråd genom alla nya teknologiska framsteg. Men även om de här programmen är teknologiskt väldigt avancerade så är de fortfarande inte i närheten av att jämföras med en människas intelligens. Han gjorde ett experiment att han skulle gilla allt som han såg på Facebook. Kristina Alexandersson arbetar på Stiftelsen för internetinfrastruktur. Hon berättar om den amerikanska journalisten Matt Honan som i augusti 2014 beslöt sig för att under 48 timmar trycka på gilla-knappen på allt som dök upp i hans Facebook-flöde. Och det innebar att han gillade alla sina vänners statusuppdateringar, men han gillade också alla sponsrade länkar. Men ju mer han gillade sponsrade länkar, ju mer blev hans Facebook-flöde bara sidor som andra hade köpt närvaro på Facebook. Facebook använder avancerade algoritmer som bestämmer vad som kommer upp i varje användares flöde. Men när Matt Honan gillade allting så blev algoritmerna som tokiga. Och på 2 dagar förändrades hans Facebook-flöde till en enorm digital reklampelare som också spreds till hans vänner. Det påverkade hela hans Facebooks upplevelse och hans vänner blev osynliga i förhållande till varumärkena. Men det finns långt mer imponerande exempel på smarta maskiner och dataprogram än algoritmerna i sociala medier. How far along the path to artificial intelligence do you think we are? 1989 var första gången världsmästaren i schack fick se sig besegrad av en dator. 2012 så bedömdes en dator vara en bättre bilförare än en människa i amerikanska delstaten Nevada. Och datorn fick körkort och tillstånd att köra bil. Och i Stockholm så har ett svenskt företag återupplivat den ryska författaren Dostojevski på Twitter. Vi har hällt ner Dostojevskis texter i ett sånt här semantiskt minne, en sån matematisk modell då. Och nu har vi byggt den här modellen då så att den är reaktiv, så att den kan reagera på stimuli. Man kan säga att det är en semantisk avatar, sätt att få folk att leva som är döda. Magnus Sahlgren är forskningschef på Gavagai, som har arbetat fram algoritmer och matematiska modeller som härmar hur den mänskliga hjärnan hanterar språk. De har konstruerat en slags digital hjärna som kan komponera och skriva egna meningar på till exempel olika sociala medier. Så att Dostojevski twittrar vad han tycker om de här nyheterna från det ryska utrikesministeriet i det här fallet. Det här är ett exempel på vad man kan göra med den här typen av matematiska modeller. Man kan hälla ner någon persons texter i det. Så bygger man ju en semantisk representation av den personen. Så där ser det ut inne i hjärnan då. Det där är koden. Så här är alla matematiska former implementerade i kod.
Och det är ju den här koden som körs av datorn så att den förstår språket. Så det är så här det ser ut inne i hjärnan. Och jag är rätt övertygad om att det inte ser ut så där i din hjärna när vi lyfter på locket. Men funktionerna, som jag sa, är ju likartade. Jag kan förstå att det låter jättekonstigt att ha en dator som lär sig språk och lär sig betydelsen av saker. Många ser ju säkert det vi gör som i termer av artificiell intelligens till exempel. Jag vet att det är många av i den här branschen som använder det uttrycket. Vi tenderar kanske inte att se det här som artificiell intelligens. Det bygger på samma teoretiska grundvalar som våran intelligens. Så det är snarare handlar om real world intelligence snarare än artificiell intelligence. Och det här ser jag som ett första steg och en förutsättning för att kunna någon gång i framtiden bygga datorsystem som fungerar i en miljö som vi är vana att människor fungerar i. Kanske är vi en bit på vägen för att skapa robotar, maskiner och dataprogram som är lika smarta som människor, eller till och med smartare. Och om det blir så, så kommer det bli människans sista teknologiska bedrift, säger Nick Boström. But if we build machines that have the same general purpose smartness as we do, but even more so, then that would be the most important event in all of human history. In terms of inventions, it would be the last invention we would ever need to make, because then the superintelligence would be better at inventing than we are. Nick Boström är professor vid Oxford University i England, och där driver han Future of Humanity Institute. Ett institut där matematiker, filosofer och forskare jobbar tillsammans för att tänka på de riktigt stora utmaningarna för mänskligheten i framtiden. Och en av de utmaningarna är just om vi lyckas uppfinna artificiell intelligens som är mer intelligent än oss människor. So there is this race on the one hand, a large number of people who are trying to make progress in artificial intelligence, figure out how to solve the problem of how to make a machine intelligent. And on the other hand, a very much smaller number of people, maybe a dozen people worldwide, who are trying to find out a solution to the control problem, how to make an intelligent machine safe. And so it's crucial that we find the solution to both of these problems, but in the correct order. We have to solve the control problem before somebody solves the intelligence problem. Även om tiotusentals forskare arbetar frenetiskt för att skapa maskiner som är smartare än människan, så kan det dröja 30, 100 eller tusentals år innan någon verkligen lyckas. Sanningen är att ingen vet hur nära det scenariot ligger. Men det riktigt viktiga är att vi innan vi lyckas skapa sådana supersmarta maskiner har tänkt ut ett system för att kontrollera en sån intelligens. För om vi inte kan kontrollera maskiner som är smartare än oss, då kan vi som mänsklig art ligga risigt till, säger Nick Boström. The worst case scenario, well, I mean, there is always worse and even worse, but broadly speaking, a plausible outcome is the extinction of the human species and the destruction of everything that we care about. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård, och Den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. This is the formula which summarized Einstein's theory of relativity, a theory which gained him a Nobel Prize. Einstein took mass, or the atomic weight of a substance, and the speed of light, which is constant, and expressed their relation to energy in a simple equation. E equals mc squared. E är lika med m gånger c upphöjt till 2, är troligtvis världens mest kända ekvation. Och mannen bakom den ekvationen, Albert Einstein, blev en gång erbjuden att bli president i Israel. Han tackade vänligt men bestämt nej, och ska i sammanhanget ha yttrat: ekvationer är viktigare för mig än politik. Politik är för nuet, men ekvationer är för evigheten. Året var 1952, och Einstein hade då redan gjort sina största upptäckter inom fysiken.
bland annat presenterat sina två relativitetsteorier som totalt förändrar vår syn på vad tid är för något. Albert Einstein, with his theory of relativity, used time to build a new body of universal law. He enabled man to embark at last on a total adventure. Det här är Den gömda koden i P1. Som idag handlar om rummet och tiden. Jag heter Roger Dackegård. Ingen vill bara sitta och se tiden ticka förbi. Vi är alla intresserade av att använda oss av den på bästa sätt. Men hur gör man för att få reda på hur man bäst använder sig av sin tid? Är det någonting som matematiken kan hjälpa till med? If you want to talk about mathematics, the beauty of mathematics is that it simplifies people's jobs. Om man ska hitta det mest tidseffektiva sättet att göra någonting på, så är matematiken vårt bästa hjälpmedel, det säger Jack Levis. We don't realize the complexity in the things we do. So let's say on your weekend you needed to do 6 errands. So you just wanted to find 6 things you had to get done and what's the cheapest way to do it. There's 720 ways just to do your 6 errands on a Saturday. Jack säger att det är mycket mer komplicerat än vad många tror att effektivisera sin tid. Inte bara jobbet utan även till vardags. Om man till exempel som privatperson ska göra 6 olika ärenden under en och samma dag, så finns det enligt Jack Levis 720 olika sätt att utföra de ärendena på. If you move that from 6 to 10, there's over 3.5 million ways for you to do your 10 errands. Och ökar man plötsligt på antalet ärenden från 6 till 10 som ska göras på kortast och effektivast sätt på en och samma dag, så blir det 3,5 miljoner olika möjliga sätt att utföra dem på, säger Jack. Och Jack Levis om någon borde veta hur komplicerat det är att utföra flera olika uppdrag på kortast tid. För det är hans jobb att ständigt effektivisera resvägen för alla chaufförer på det globala transportföretaget UPS. Our drivers have to do about 120 deliveries. En chaufför på UPS har i snitt 120 olika paket som ska levereras varje dag. Och uträkningen som krävs för att hitta den absolut kortaste och snabbaste utkörningen för alla de leveranserna är alldeles för avancerad för en människa att göra. Hur erfaren chauffören än är. It's almost an infinite number of possibilities. Det krävs att man analyserar hundratusentals alternativ för att hitta den smartaste rutten. Och därför har företaget utvecklat ett avancerat dataprogram som klarar att analysera den enorma mängden av alternativa körvägar som en chaufför har varje dag och som snabbt presenterar direktiv för hur chauffören ska köra. Our mathematicians have come up with a way to solve the problem of the UPS driver. När man efter 2 år utvärderade effekterna av dataprogrammet, så kunde man enkelt se att man hade sparat in 11 miljoner liter bensin genom att algoritmen hittat kortare och snabbare resvägar för chaufförerna. Matematiken vann tid åt transportföretaget, som var mer än nöjda, för tid är pengar. Men vad är tid egentligen? Tid är en illusion, sa Albert Einstein. Och då hamnar man i relativitetsteorin. Ulf Danielsson är professor i teoretisk fysik vid Uppsala universitet. Och han berättar att tiden är någonting föränderligt. Tiden går olika fort beroende på hur man rör sig. Hur konstigt den kan låta, så är det så att tiden går långsammare för någonting som rör sig i en hög hastighet jämfört med någonting som rör sig i en lägre hastighet. Och det här är någonting som vi i praktiken genomlever varje dag. Du har gjort en resa idag då från Stockholm till Uppsala och tillbaka igen. Och det innebär att din klocka kommer att gå åt någon liten bråkdel av en sekund mindre än vad den hade gjort om du hade stannat kvar då i Stockholm istället. Så att du kommer att vara lite yngre
än vad du annars skulle ha varit när du gjorde den här resan. I ditt fall så är det fullkomligt liksom meningslösa små skillnader. Tiden är någonting mystiskt. Vi upplever den, men kan inte ta på den. Och vi har också väldigt svårt att beskriva och förklara upplevelsen av tiden. Men Albert Einstein lyckades räkna fram en definition. Tiden är inte någonting helt eget. Det hänger ihop med rummet som vi existerar i. Hans uträkningar visade också att tiden inte är någonting objektivt. Även om man i vardagslivet upplever det som att alla anpassar sig efter en objektiv, konstant tid, så är det inte så. Tiden går olika fort, beroende på hur jag rör mig. 1905 presenterade Einstein den speciella relativitetsteorin och senare den allmänna relativitetsteorin. Och de bestod ju av ekvationer, siffror på ett papper som han tänkt fram. Einstein skrev ner allting på sin fritid, antagligen hemma i sitt vardagsrum efter arbetsdagarna som tjänsteman på patentverket i Bern i Schweiz. Men långt senare så har man också genom observationer och experiment kunnat testa teorin och sett att tiden beter sig precis så märkligt som Einsteins uträkningar visade. Ja, alltså det enklaste sättet att förstå att det måste vara på det här viset är att utgå ifrån ljushastigheten. Och den grundläggande antagandet i relativitetsteorin, vilket är någonting som man kan konstatera också experimentellt faktum, det är att ljushastigheten alltid är densamma. Det vill säga, oavsett om jag försöker springa emot eller springa ifrån en ljuskälla, så närmar sig ljusstrålen mig med precis samma hastighet relativt mig själv. Och det är någonting väldigt märkligt. Om jag möter en cyklist ute på gatan som cyklar emot mig, så kan jag ju genom att springa emot den här cyklisten få cyklisten att närma sig mig med en högre fart. Men med ljuset är det inte alls på det sättet, utan farten är densamma. Det är alltså någonting väldigt märkligt med just ljusfarten. Någonting då som strider mot vår vanliga förväntan. Konsekvensen av det är precis just det. Att för att få detta märkliga faktum, som man alltså observationellt, experimentellt kan bevisa att det är så, för att det ska kunna hänga ihop, så måste då tiden och rummet förändras. Hastighet är förhållandet mellan just rum och tid, hur långt jag förflyttar mig under en viss tid. Om då ljushastigheten har den här märkliga egenskapen, då måste rummet och tiden förändra sig på ett sådant sätt att det här ändå går ihop sig. Det är att tiden går olika fort, beroende på hur jag rör mig, på precis ett sånt sätt att effekten blir att för mig ser ut som att ljuset rör sig precis lika fort. Den gömda koden är slut för idag. Reportrar är Martin Jonsson och Anna Åkerlund. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Jag driver allting. Det har jag lite svårt för. Jag menar att det absolut inte går att säga strikt att det är 8,6. Even though we're not sophisticated enough to be aware of it, there is a pattern. An order. Maybe that pattern is like the pattern in the stock market. I den surrealistiska thrillern Pi är en matematiker övertygad om att allt i naturen kan förklaras och förstås genom tal. Och i filmen söker han efter ett grundläggande tal som kan användas för att förutsäga börsmarknaden med 100% säkerhet. This 260 the number. This is insanity, Max. Or maybe it's genius. I have to get that number. Hold on, you have to slow down. You're losing it. Det finns de som anser att matematikern i filmen har en motsvarighet i verkligheten. Den amerikanske ekonomen Martin Armstrong. Armstrong säger att han kan förutsäga upp- och nedgångar på börsen eftersom han förstått hur börsmarknaden rör sig i cykler
och att allt är beroende av talet pi. It's a phenomenon that our clients have been watching for decades now. It is very fascinating. Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om matematiken kan räkna ut framtiden på börsen. Jag heter Roger Dackegård. Armstrong's work has become world-renowned. The model has successfully pinpointed specific days when events will be in advance. Amerikanen Martin Armstrong har ägnat sitt liv åt att förstå hur finansmarknaden fungerar. Och i slutet av 1980-talet så tyckte han sig se ett mönster i hur hela marknaden beter sig. Han byggde en ekonomisk modell med talet pi som grund. Pi is the absolute perfect circle. It's a mathematical discovery that goes back into ancient times, like the Egyptians discovered pi. It's the way energy moves. Armstrong byggde upp databaser med information om hur finansmarknaden historiskt förändrats hundratals år tillbaks i tiden. Och ju mer data han matar in i modellen, desto mer exakta spådomar presenterar den. The very day of the crash in 1987, the low in 94, the high in the Nikkei in 89. Martin Armstrong och andra hävdar att hans ekonomiska modell flera år innan kunde på den exakta dagen förutsäga börskraschen 1987, kraschen på Tokyobörsen 1989 och nationen Rysslands finansiella kollaps 1998. Ja, men alltså modellen är ju, den bygger ju på att det är 3140 dagar mellan varje sättning på marknaden. I princip är det ju det han säger, 8,6 år. Och det är ju talet 10 gånger 1000 i dagar. Det är ju hans idé. Anders Ögren är docent i ekonomisk historia vid Lunds universitet. Alltså att saker och ting går i cykler, det ser vi ju ganska tydligt. Men att det skulle vara just pi som driver allting, det har jag lite svårt för. Jag menar att det absolut inte går att säga att det är 8,6 eller 3140 dagar mellan varje dipp på börsen. Någon form av dipp kan man säkert hitta på den tiden. Men jag skulle bli ganska beklämd om folk gjorde investeringsbeslut efter sådana här modeller istället för att titta på fundamentala faktorer faktiskt. Däremot så är det ju lite spännande att han har lyckats pricka in saker, tycker jag. Men även om Armstrongs modell har haft rätt vid vissa tillfällen så har han också presenterat helt felaktiga spådomar, säger Anders Ögren, som påminner om att de matematiska försök som historiskt gjorts för att förutsäga läget på börsmarknaden sällan varit lyckade. Det man ska komma ihåg på matematik är att det material man stoppar in i modellerna, det är det som kommer att avgöra hur pass bra förklaringsvärde man har. Och där har man inte varit speciellt bra. Redan på 1920-talet gjorde den amerikanske matematikern och ekonomen Irving Fisher ekonomiska modeller utifrån statistik. Och 1929 presenterade han sin förutsägelse att börsmarknaden nu nått en permanent hög nivå tre dagar innan hela börsen totalkraschade in i den stora depressionen. Det är det vi har sett både på 90-talskrisen och framförallt 2007-2008. Övertron på matematiska modeller är ett problem. Men att matematiken på något sätt skulle vara helt hopplös på att förutsäga det som ännu inte hänt är inte sant. Alltså vad man försöker göra nu då, det är ju framförallt kanske som sagt att inte arbeta med mysticism i analyser utav information. IT-profilen Daniel Akenin är teknik- och säkerhetschef på Microsoft men även författare till romanen 11 gram sanning, som bland annat handlar om hur en person bygger en matematisk modell som framgångsrikt förutsäger händelser i världen. Ja, du kan ju utnyttja data för att försöka hitta mönster, vilket gör att du kan ju få en större sannolikhet för att en viss händelse ska inträffa. Så det kan man absolut göra. 12:45, restate my assumptions. 1. Mathematics is the language of nature. 2. Everything around us can be represented and understood through numbers. 3. If
you graph the numbers of any system, patterns emerge. Matematikern i filmen Pi söker febrilt efter det gömda talet som skulle göra att han med 100% säkerhet kan förutsäga börsmarknaden. Men att förutsäga framtiden med 100% korrekt resultat är ingenting annat än en spännande dröm, säger Daniel Akenin. Så jag tror det är den här gamla tanken någonstans att världen är deterministisk. Om man vet allting vid en viss given liksom, tidpunkt så, och kan alla regler om det här systemet, så vet man också både dåtiden och framtiden. Mycket kring den senaste tidens forskning runt kvantmekanik visar att det är en ganska luddig bild. Alltså det är en ganska oskarp bild när man går ner och försöker göra mätningar på kvantmekanisk nivå. Så att vad jag vill mena på det är att istället för att lägga allt för mycket kraft att förstå systemen som ofta misslyckas, och du kan hålla på väldigt, väldigt länge, så handlar det inom, framförallt inom IT-industrin och de nya liksom, moderna lösningarna vi ser just nu, snarare om att samla upp så mycket information du kan. Det finns mönster, mängder av händelser som av en orsak upprepas i vår verklighet, på börsen såväl som i naturen. Det är bara det att vår värld är så komplex att det är svårt att upptäcka dem. Det är ineffektivt att börja med att leta efter mönstret. Man ser ett system och så menar man på att det här är för komplext för att förstå. Det är för komplext för att bygga en modell. Men jag har ändå så otroligt mycket information och data om det här systemet att jag kan utvärdera och få fram någon slags kunskap kring det. Vill man med precision förutsäga händelser så har det visat sig vara bättre att först samla in enormt mycket information. Information som man i vissa fall inte har en aning om den är relevant eller inte. Men när den processas av datorer ändå kan visa på ett mönster. Det finns exempel i USA där man har gjort big data-analyser på när patienter kommer att ta sina mediciner eller inte. Många patienter glömmer att ta sin medicin, vilket är väldigt kostsamt och väldigt negativt för patienterna. Då har de gjort olika typer av big data-analyser och säger, men vad är det egentligen som påverkar att en patient tar sin medicin eller inte? Och då har de kört enormt mycket datakällor. Allt ifrån när du slutade ditt sista jobb, vilken typ av bil du har. Alltså mängder med faktorer som kanske man inte skulle gissa har så stor påverkan. Men ändå hittat ganska starka korrelationer med den. Vilket gör att du kan ställa ett stort antal frågor till en patient som kanske känns väldigt irrelevanta. Men ändå som ger en modell som i slutändan säger den här patienten kommer med viss sannolikhet förmodligen inte ta den här medicinen. Så det där har visat sig fungera. Idag kan matematiken hjälpa oss att förutsäga om en patient kommer ta sin medicin eller inte. Men kan samma metod lika framgångsrikt fungera på ett större och mycket mer komplext område som börsmarknaden? Så börser är ju ganska speciella, för de är så psykologiska. Det är det som är problemet, att folk spekulerar i vad de tror att andra spekulanter på börsen kommer att göra i väldigt hög utsträckning. Och om tillräckligt många nu tror på Martin Armstrong och han säger att det kommer att gå ner, då kommer det gå ner. Därför att alla kommer att springa åt det hållet. Men det är liksom en psykologisk effekt av det hela. Det har inte att göra med att man liksom har förstått universums energi från pi-talet eller någonting sånt. Den gömda koden är slut för idag. Producent är jag, Roger Dackegård. Och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Den som talar om hur duktig man är på mätning vet lite. Ju mer säker man är, ju mindre vet man. 1792 i Paris. Franska vetenskapsmän är trötta på att det inte finns ett universellt längdmått och beslutar sig för att skapa ett nytt system som skulle utgå från vår egen planet. And you know what they call a quarter pounder with cheese in Paris?
They don't call it a quarter pounder with cheese? Oh man, they got the metric system. They wouldn't know what the fuck a quarter pounder is. Metern skulle vara exakt en 10 miljondel av avståndet mellan Nordpolen och ekvatorn. Den exakta längden presenterades efter 7 år av mätningar, då man tillverkat en meterprototyp som förvarades i Archive de la République i Paris. Men en av astronomerna som sänds ut för att mäta avståndet mellan Nordpolen och ekvatorn mätte fel. Så metern är drygt 0,2 mm för kort. Det enda man kan vara helt säker på när man har ett mått är att det är fel. Det kan man vara helt säker på. Hur stort felet är, det vet man inte, va? Men man kan vara helt säker på den. Det finns alltid en tolerans. Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om den suddiga verkligheten. Jag heter Roger Dackegård. Verkligheten i någon mening finns nog. Men verkligheten är inte att saker och ting är på bestämda platser med bestämda mätvärden. Den verkligheten är i någon mening suddig. En pony definieras av hur hög den är. Definitionen på en liten häst som man kallar pony är alltså max 148 cm. 2002 så köper Lars Vedin en dansk pony till sin dotter. Den ska vara godkänd, man kontrollerar, och den här var ju faktiskt godkänd mätt vid 8 års ålder, men i Danmark. Men efter en ponytävling i Karlstad så beslutade en domare att man skulle kontrollmäta den danska ponyn. Och nu skulle den mätas annorlunda, mer exakt än vad danskarna gjort. Och det kan man ju se. Att man i Sverige har skrivit mätintyget med en decimal. De har alltså en 10 gånger högre precision i Sverige. I Danmark så mätte man hästarna i hela centimeter. Och där mättes hästen till 148 centimeter och var därmed en pony. 148 centimeter i Danmark är ju också 148 i Sverige. Men i Sverige så angav mätfunktionärerna centimeterhöjden med en decimal. Och då fick man det till att Lars häst var 148,5 cm. 0,5 cm för hög för att räknas som en pony. Och det är ju väldigt konstigt. Hur kan man göra det rent tekniskt? Det är ju det man funderar på. Då måste man ju göra det med en viss krav på precision. Lars är ingenjör och har under lång tid arbetat med avancerad mätutrustning inom fordonsindustrin. Och han blev förvånad när han såg hur själva ponymätningen gick till. Hästarna mäts manuellt med en trästav som har ett skjutmått. Och hästen står oftast på ett ojämnt stallgolv. Hur skulle man då klara av att mäta så exakt? På centimetern med en decimal. Det är väldigt, väldigt svårt att genomföra det. Och sen måste man ju då se till att man har en decimal mer i sin mätmetod, sin mätutrustning, än vad man ska kontrollera. Ska man till exempel, som nu Ridsportförbundet säger, att en pony skulle mätas till 148,0, då måste de alltså mäta 0,00. Lars insåg att med det mätverktyg som användes och med parametrar som ojämna golv och hur mätverktyget lutar vid mätningen, så finns det för stora fel för att klara en precision med 2 decimaler. Om du bara trycker med på pälsen på nacken där uppe där du mäter, så kan du justera någon millimeter upp och ner bara genom tjockleken på pälsen, va? Och nu har de ju här efter lång tid ändrat sig och sagt att man mäter i hel centimeter, vilket man gör i övriga Europa. Matematiker har i tusentals år funderat över liknande problem. Att det i teorin går att beskriva någonting på ett exakt sätt, men att det i den fysiska världen inte finns något objekt som kan mätas exakt. Den vanliga världen, det som vi uppfattar som världen i vardagslag, det är bara en som skugga av idévärlden. Sverker Johansson är fysiker och chef för utbildnings- och forskningskansliet på Högskolan Dalarna. Den grekiske filosofen, matematikern och författaren Platon delar upp världen i en idévärld och en sinnevärld.
det är väl inom matematiken som det finns en viss diskussion bland matematiker om huruvida någonting som liknar Platons idévärld som finns, huruvida matematiska begrepp finns utanför våra tankar. Om man får tro Platon så är det i idévärlden som matematikens begrepp existerar. Till och med innan någon matematiker börjat tänka på dem. Det är här som exakta och perfekta föremål finns. En cirkel till exempel kan vara helt perfekt i idén, men aldrig i den fysiska världen. Och något kan mätas exakt i idévärlden, men aldrig exakt i den fysiska världen. Även om man tänker sig som ett idealiserat mätinstrument, så påverkar instrumentet det mätta. Så att du kanske får ett mätvärde som matchar vad saken var men inte vad den är. Därför att du har påverkat den. Kvantmekaniken formaliserar den påverkan och sätter en skarp gräns för hur noga du kan mäta. Så det finns både praktiska och principiella skäl till att det går inte att mäta exakt. 1925, när Werner Heisenberg var 26 år gammal, så publicerade han en vetenskaplig studie där han introducerade begreppet osäkerhetsprincipen, en av hörnstenarna i kvantmekaniken. Heisenberg hade räknat fram att det var just osäkerhet som kännetecknade atomernas värld. Jag känner till, det har gjorts ett antal olika experiment där man på olika sätt testar kvantmekaniken och ställer frågan om världen verkligen är som kvantig. Och det där har sina rötter i debatten mellan Albert Einstein och Niels Bohr på 1930-talet. Einstein kunde ju aldrig acceptera den här grundläggande osäkerheten och suddigheten som kvantmekaniken beskriver. Utan liksom försökte hitta vägar att komma runt. Försökte hitta en teori för hur verkligheten var beskaffad som inte hade den här osäkerheten där saker och ting skulle vara exakta och mätbara. Och det har gjorts ganska mycket teoretiskt arbete fram till 1970 eller så. Och praktiskt experimentellt arbete därefter när det blev möjligt i laboratoriet att försöka testa förutsägelser från i grunden Einsteins modeller. Och det har gjort många experiment där man täppt till det ena kryphålet efter det andra. Och kvantmekaniken säger inte att det inte finns en verklighet, men den säger att verkligheten är inte som vi tror att den är. Och kanske inte som vi vill att den ska vara. Den franske astronomen som mätte fel på avståndet mellan Nordpolen och ekvatorn insåg redan någon gång under de 7 åren av mätning att han gjort fel, men försökte in i det längsta att dölja det. Arkivmetern, som den heter, som trots att den inte är korrekt efter det idealmått som de franska vetenskapsmännen satt upp, var fram till 1960 prototypen för metersystemet. Men så beslutades det att metern ska vara mer exakt. Och nu är prototypen för metersystemet uppmätt med hjälp av ljusets hastighet. Det här har ju absolut vakuum här. Så ser vi här ljusets en meter definitionen här. Och det är ju väldigt många decimaler här. Det betyder ju alltså hur många svängar det här ljuset gör under en viss tid här då, som definierar en meter. Men skulle man säga att det där ja. Exakt? Ja, det är nog väldigt nära i alla fall. Något fel är nog där också. Den gömda koden är slut för idag. Producent är jag, Roger Dackegård, och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Svarta hålen är ju från början en matematisk förutsägelse, en förutsägelse från Einsteins allmänna relativitetsteori. Och det var en absurd förutsägelse som man inte trodde på under lång tid. Och när det sen visar sig att de nog fanns, va, då är det ju en imponerande, ger en väldigt stark kraft till matematiken plötsligt. Och det är egentligen, tycker jag, ett av de riktigt stora mysterierna, hur den här matematiken kan göra förutsägelser om saker som människan aldrig har sett.
Det här är Den gömda koden i P1. Som idag handlar om de svarta hålen som utmanar vår världsbild. Jag heter Roger Dackegård. It's all black. Charlie, see you really? It's all black. I en scen från science fiction-filmen Interstellar så faller huvudpersonen Cooper i sin rymdfarkost mot ett svart hål. På ett mirakulöst sätt så överlever han resan in till det svarta hålet och hamnar i ett tillstånd där tid och rum bryts sönder. Men svarta hål är märkligare än något en science fiction-författare skulle kunna hitta på, har den kända fysikern Stephen Hawking sagt om fenomenen. När vi närmar oss svarta hålet så förändras tiden och rummet på sätt som vi har väldigt svårt att förstå. Svarta hål är sådana absurda fenomen att det tog väldigt lång tid för dem att gå från matematisk idé till att accepteras som verkliga, säger Bengt Gustafsson, som är professor emeritus i astronomi vid Uppsala universitet. Alltså förutsägelsen gjordes med relativitetsteorins hjälp för ganska precis nu 100 år sedan. Men det tog ju ända fram till 90-talet eller kanske till och med in på 2000-talet innan alla astronomer och fysiker var övertygade om att de där objekten nog finns. Man var inte redo att acceptera idén om svarta hål, trots att uträkningarna för 100 år sedan var helt korrekta. Det är ju mycket som har hänt med världsbilden samtidigt som svarta hålen har gjort entré i den, så att säga. I ett avseende så spelar de nog en rätt så stor roll på idéplanet liksom. Alltså ska vi kunna förstå vad som händer där ute, va? Så kan vi inte bara hänvisa till att vi räknar ut det med någon slags logisk matematik. Vi måste också ha bilder av det här som anknyter till våra erfarenheter, va? Ska man säga metaforer, sådana enkla bilder, för att i huvudet skapa någon slags förståelse av vad som händer. Men i början av 1900-talet så gick det inte att hitta en metafor för att göra det som händer i och runt omkring svarta hål begripligt. Majoriteten av astronomer och fysiker som vanligtvis välkomnade matematiken som ett pålitligt verktyg ansåg nu att någonting måste vara fel. Så här kan inte verkligheten se ut. Ja, som fysiker tycker man ju inte om oändligheter. Och här var det verkligen fråga om inte bara det att det var oändligt om man reste rakt ut. Va? Det har vi lärt oss att leva med, den tanken kanske. Men det var också så att man kunde resa runt oändligheten. Det var en oändlighet mitt ibland oss. Denna avgrund sträcker sig till oändligheten på ett obehagligt sätt. Och vi tycker inte om oändligheter i fysiken. Vi försöker undvika dem. Va? Och den betraktade denna förutsägelse om de här oändligheterna i rumtiden som det var uppfattades som fullständigt absurt. Så det måste vara fel. Inte ens Einstein själv kunde acceptera konsekvenserna av matematiken i den allmänna relativitetsteorin som implicerar förekomsten av svarta hål. Att en stjärna kan kollapsa till en storlek mindre än millimeter med en gravitation så enorm att den inte släpper ifrån sig något som faller in i dess gravitationsfält, inte ens ljus. Och som om det inte vore nog, att det inuti de svarta hålen existerar en oändlighet, en singularitet. Det kunde inte vara möjligt. Men det är just så matematiken beskriver svarta hål. Om vi tittar på någon som reser in mot det svarta hålet innan han eller hon reser över kanten, så att säga, så har det gått oändligt lång tid. Vi får aldrig se den där personen resa över kanten, men i teorin åtminstone så kommer den personen kanske att kunna resa över på några timmar i den personens, efter den personens klocka.
Så han eller hon lämnar bokstavligt talat vår tid. Och det där känns inte bra. Det är förskräckande. Jag försöker acceptera alltså det som vi faktiskt hittar i naturen. Och det vi hittar är inte alltid så som jag skulle vilja att världen var. Men det, då får man gilla läget. Sverker Johansson är fysiker och säger att matematiken ofta kommer före de fysiska upptäckterna i naturen. Hur absurt det än må vara. Ofta har matematiker utvecklat vad de tycker är vacker matematik. Och så visade sig kanske många år senare att den här vackra matematiken gick ju att använda. Kanske lite, vad ska jag säga, påfallande ofta har det fungerat. Påfallande mycket av den matematik som utvecklades på alltså 1700-1800-talet som alltså ren konst kan man säga. Matematisk konst, därför att matematik tyckte det var skoj och vackert. Mycket av det har kommit till användning utan att det var som meningen. Det är ett intressant faktum om naturen. Frågan är vad det säger. Jag tycker att man kan dra vissa slutsatser och en av dem där är ju att universum verkar verkligen vara, hade jag på att säga, vävt i ett enda stycke. Alltså vi ser genomgående strukturer. Det är förbluffande hur enhetligt det är. Och det är kanske egentligen grundorsaken varför matematiken fungerar så väl. Så att det som vi lär oss från vårt jordiska liv, vårt vardagsrum, vår mätning av åkerarealer och sånt här på jorden som ju säkert har varit med när matematiken har byggts upp. Det som vi lär oss från sådana övningar går faktiskt att tillämpa när vi vill sondera de yttersta djupen i rymden med framgång. Va? Som det är som någon har sagt också att det enda skälet varför allt det här fungerar, varför vi kan göra kosmologisk vetenskap och verkligen gå ut på djupen på allvar i universum och säga meningsfulla saker och göra förutsägelser som visar sig stämma. Det måste bero på att naturen är på något sätt mycket mer homogen och mycket enklare än vad vi hade något skäl att tro att den skulle vara. Matematiska beskrivningar av världen som kan bestyrkas genom experiment är ju en sak. Men när det gäller svarta hål så kan man i alla fall inte ännu göra några fysiska experiment för att testa om matematiken stämmer. Så hur vet vi att matematikens beskrivning av ett svart hål är sann? Nej, men det gör vi inte. Den frågan är ju bra och den har ställts hela tiden egentligen sen förutsägelserna från relativitetsteorin kom. Vår kunskap är indirekt. Frågan är egentligen, kan materien ha någon chans att undgå och hamna i dessa oändliga och absurda situationer när den väl har packats tillräckligt tätt? Eftersom man nu ser såna här områden i universum som innehåller väldigt, väldigt mycket materia, så får man säga att det finns svarta hål med stor sannolikhet i den mening att det finns områden som är så täta att ljuset inte kommer ut, till exempel i Vintergatans centrum där vi har ett så kallat supermassivt svart hål på några miljoner solmassor. Det mesta tyder nog egentligen på att de är ofrånkomliga, de här svarta hålen. Den gömda koden är slut för idag. Jag heter Roger Dackegård och Den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1. Filt för Sveriges Radio P1. Actually, it's probably more like $143.80 and one half cent. There are always
these fractions left over in big corporations, but they rounded down to the lowest whole number. What am I supposed to do with half a cent by a third red mouse? I den gamla filmen Superman 3 så diskuterar två programmerare på ett företag vad företagets redovisningsprogram gör med alla transaktioner som inte är hela öresbelopp. Alla avrundningar på decimaler av öresbelopp måste ju ta vägen någonstans. You mean everybody loses those fractions? Well, they don't exactly lose them. You can't lose what you never got. Then what happens to them? Well, they're just floating around out there. De avrundade decimalbeloppen flyter omkring där ute någonstans, säger den ena programmeraren. Huvudpersonen som spelas av Richard Pryor får i samma ögonblick idén att hacka systemet så att det för varje överföring förs över en cent till honom. Idén är att ingen kommer märka att det försvinner en sån liten summa från varje enskild transaktion. Jag vet inte om man kan uttrycka man en stjäla en decimal. Men däremot så kan det ibland bli decimaleffekter. Hur mycket maskinella kontroller vi ändå har, så blir det så att det blir ett antal affärer varje dag som programmen reagerar på. För att de tycker att det här är någonting som inte stämmer. Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om salami-effekten. När avrundningar är lika med pengar. Jag heter Roger Dackegård. Avrundningar används för att lättare kommunicera med varandra och spara tid. Men avrundningsreglerna i samhället ska man vara överens om för att det inte ska bli fel. Matematikern Valentina Chapovalova är lärare i matematik, driver en matteblogg och var en av deltagarna i SVT:s Genikampen. När jag var liten så visste jag aldrig om jag skulle avrunda, komma fem uppåt eller neråt, för det är ju lika nära. Hon säger att det finns flera olika metoder för hur avrundning av tal ska gå till. Så det är inte helt lätt att veta vad som händer när en decimal slutar på siffran 5. Ska det avrundas uppåt eller neråt? Det är för det mesta struntsamma. Man använder avrundning för att snabbare kommunicera. Du kan säga att 5,5 ungefär 5. Du kan säga att 5,5 ungefär 6. Båda är ju sanna. Man kan avrunda decimaler som slutar på 5 uppåt. Eller man kan avrunda decimaler som slutar på 5 till närmsta jämna siffra. Eller man kan låta uppåt eller neråt ske helt slumpartat. Vilken metod man väljer beror på sammanhanget. Men det viktiga är såklart att man vet vilken metod som gäller. I ren matte pratar man i princip aldrig om avrundningar. Utan det är när det kommer till naturvetenskapen, fysiken framförallt, som man använder avrundningar. Skolämnet matematik förbereder eleven för att kunna använda matematik då i den riktiga världen. Man ska kunna räkna, man ska kunna uppskatta saker. Så man sparar tid på avrundningar. Man sparar tid, man förstår varandra bättre, för att man fokuserar på det som är viktigt, och det är vad värdet ungefär är lika med. Om man i verkliga livet tar bort en decimal från något, så gör det oftast så liten skillnad att det inte spelar någon roll. Men om någon gör som Richard Pryor i Superman 3, lyckas samla decimaler på öresbelopp till ett och samma konto, då kan det ganska snabbt generera en väsentlig summa pengar. Under perioden 1 till 18 oktober så betalade våra kunder ungefär 100 000 kronor för mycket än vad de egentligen skulle ha gjort. Andreas Rosenlund är informationsdirektör på Kronans apotek. Och händelsen han pratar om, då deras kunder betalade 100 000 kronor mer än vad de skulle, går tillbaks till oktober 2010. 50-öringen hade precis tagits bort som mynt. Då var det så att vi hade en funktion i vårt kassasystem som innebar att alla 50-öringar avrundades upp till en krona, även när man betalade med kort. Och det är inte så det ska gå till, utan det ska inte vara någon avrundning överhuvudtaget när man betalar med kort, utan då ska man betala det som står, så att säga, på prislappen. Alltså det här var ju precis när omregleringen av apoteksmarknaden hade skett. Och vi driftade alla våra kassor på ett gammalt system som vi hade fått
som fick hyra, kan man säga, av Apoteket AB. Och det här systemet var inte riktigt anpassat för den här nya situationen. Så att alla apotekskedjor hade samma problem, kan man säga. Det var inte bara vi, utan det var även våra konkurrenter då. När avrundningsfelet till slut uppenbarades så rättade Kronans apotek till felet och valde att skänka bort de 100 000 kronorna som kunderna betalt för mycket till välgörande ändamål. Själva tekniken att systematiskt under en längre tid ta en ytterst liten andel av något kallas för salami slicing eller salami-effekten och sägs härstamma från ett uråldrigt trick. När slaktaren tittar bort så skär du av en så tunn skiva av salamin att han inte märker det. Och efter tillräckligt många gånger så har du så många tunna skivor att det till slut räcker till en hel salami. Det finns i modern tid exempel på kriminella salamieffekter, men även helt lagliga. Beroende på hur bolagen avrundar så kan det ibland bli decimaleffekter som gör att det skapas upp små resultat i handeln och på en transaktion. Rasmus Bjelkesson på Pensionsmyndigheten är ansvarig för fondhandeln inom premiepensionen. Ungefär 6,6 miljoner av alla svenskar har andelar i fonder som myndigheten övervakar. Och varje decimal i fondandelarna väger tungt. Det är väldigt stora belopp som det handlar om. Det är många sparare. Det är säkert flera tusen avrundningar varje dag som sker. Rasmus är en av de få som har insyn i ett av de mest komplexa system där decimalavrundningar ständigt förekommer när de övervakar och beställer köp och försäljning av fonder av fondbolag. Och fondbolagen i världen säljer fonder där andelarna anges med olika många decimaler, allt från 0 antal decimaler upp till 6 decimaler. Och fondbolagen har dessutom olika regler för hur avrundningar av decimalerna ska ske. Det går inte att komma ifrån att det då uppstår salami-effekter vid transaktionerna, säger Rasmus Bjelkesson. Egentligen så kan man säga att varje transaktion som vi gör skapar upp något litet resultat. Det är svårt att säga att det är någon som stjäl de här, utan där kan man ju säga att det är, i någon mån så är i så fall systemet som stjäl åt sig de här andelarna. Och sen tillfaller det resultatet för fondhandeln. Och eftersom resultatet sen går vidare till spararna, så blir det ett positivt resultat så kommer pensionsspararna få ta del av det. Men det uppstår också en annan salami-effekt. Och i det här fallet lämnar pengarna Pensionsmyndigheten. Ja, där har vi ju en situation att vissa fondbolag, de handlar bara jämna, det kan vara jämna tusendelar av en andel. Det är den minsta enhet som de låter oss köpa. Men eftersom värdet på fonden förändras under tiden som köpet går igenom, så går Pensionsmyndighetens köpesumma inte jämnt upp med antalet enheter som fondbolaget säljer. Det blir alltid några ören eller kronor över i de fallen. Men vi har bedömt att det är några fonder som har på det här sättet. Men eftersom det rör sig i flesta fallen bara om några ören och i några fall kanske upp till en krona, så skulle det vara väldigt mycket dyrare för oss att ändra vårt handelssystem mot att låta de här pengarna gå till fonden. Men Pensionsmyndigheten är ju inte den enda som köper av de här fondbolagen. Är det så att de har många kunder som alla betalar en krona extra, så är det klart att på totalen så kan ju det bli en slant extra varje dag. Hur de hanterar den där extra kronan, det kan nog vara väldigt olika. Det kan säkert hända att det är någon på fondbolaget som säger att ja, nu har vi fått en krona extra, då tar vi ut den här kronan till fondbolaget som vinst. Den gömda koden är slut för idag. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1.
Hur fungerar vår hjärna? Hur uppstår tankar, känslor, medvetandet? Kan det vara resultatet av algoritmer och logik? Kan vår hjärna fungera på samma sätt som en dator? People used to say that brain is like a computer, but then they realized that no, the brain is much more complicated than our most sophisticated machines. Och om hjärnan inte är en dator, vad är den då? You know, the brain is more like an orchestra or a musical instrument. Det finns några forskare som tror att hjärnan och vårt medvetande fungerar som ett kvantmekaniskt jazzband som improviserar sig fram till tankar och känslor. Our consciousness at any given moment is more like music. Now there's no conductor, there's no one person organizing everything. I think it's more like a jam session. You don't necessarily need a conductor. Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om vår hjärna är en dator eller en kvantmekanisk orkester. Jag heter Roger Dackegård. Under olympiska sommarspelen 1908 sitter Niels Bohr på läktaren och tittar på när hans bror och de övriga i Danmarks landslag i fotboll kämpar för att ta en OS-medalj. Niels Bohr var själv aktiv som fotbollsspelare. Han var målvakt i Akademisk Boldklubb, ett av Danmarks bästa lag på den tiden. Men han var också en framstående fysiker som under första delen av 1900-talet hade stor betydelse för kvantmekaniken. Teorin som beskriver hur atomer och det som finns inuti atomer beter sig. Och de beter sig på ett sätt som vi knappast kan förstå. Alldeles oavsett vad våra fördomar är om hur världen borde vara, så när man tittar på den noggrant och studerar vad som sker i atomens innersta, så visar det sig att den följer de här mystiska, kan man tycka, kvantmekanikens lagar. Tänk dig samma fotbollsplan som Niels Bohr såg ut över sommaren 1908. Domaren blåser straff. Målvakten darrar nervöst på mållinjen. Straffsparksläggaren tar sats och skjuter, och bollen går samtidigt både i mål och utanför. Det är en helt omöjlig bild att tänka sig. Men om bollen hade varit så liten som en elektron, så hade den faktiskt kunnat hamna både inuti målet och utanför målet samtidigt. En elektron kan vara på två platser på samma gång. Det är en av många absurditeter som matematiken i kvantmekaniken beskriver. Men det här är inte bara i teorin. Det händer faktiskt på riktigt. Varje dag. Det är alltså konkreta experimentella resultat. Det är observationer man kan göra som visar att fysiken fungerar på det här sättet i atomen. Alltså för att kunna förstå hur modern kemi fungerar. Alltså saker som har en stor, högsta relevans alltså för den värld vi lever i, så måste man använda sig av kvantmekanik. Det fungerar verkligen på det här sättet. Ulf Danielsson är professor i teoretisk fysik vid Uppsala universitet. Och underligheter av det där slaget kan man tolerera när de gömmer sig inuti atomen. Men det förefaller ju väldigt märkligt om den här typen av både och samtidigt skulle göra sig gällande just i vardagslivet. Men man kan väl säga att man har löst upp den där paradoxen nu och förstår rätt väl hur man ska tänka på det. Och det handlar helt enkelt om att det finns en avgörande skillnad mellan den mikroskopiskt lilla världen och den makroskopiskt stora. Och det som är den avgörande skillnaden, det är att elektronen, den kan man isolera från sin omvärld på ett sådant sätt att den inte påverkas. Och då kan den ostört befinna sig i ett tillstånd av både och, i enlighet med vad kvantmekaniken förutsäger. Den kan vara på flera olika ställen samtidigt, till exempel. Och det här otroliga fenomenet är någonting som man försöker använda sig av för att utveckla datorer som är mycket snabbare än någon traditionell dator.
kvantdatorer. Och kvantdatorer skulle ju då kunna utföra beräkningar som en vanlig dator inte kan utföra. Och det intressanta med en kvantdator, det är att den använder sig just av kvantmekanikens möjlighet att göra flera saker samtidigt. En dator processar sin information genom binär kod, ett språk som består av antingen ettor eller nollor. Och den minsta enheten av informationen i en dator kallas för bit, och det är antingen en etta eller en nolla. Men i en dator som fungerar på ett kvantmekaniskt sätt så kan en bit vara en etta och en nolla på samma gång, vilket skulle göra den otroligt mycket snabbare än traditionella datorer. Man har gjort enorma tekniska framsteg där, så att det är nog mycket möjligt att man kommer kunna realisera det här inom en inte alltför avlägsen framtid. Och en sån dator skulle kunna göra helt andra saker än vad nuvarande datorer klarar. Men kanske finns det något som påminner om en sån dator redan. Det finns de som anser att samma lagar som gäller inom kvantmekaniken också gäller inuti vår hjärna. Vårt mänskliga medvetande kan vara kvantmekaniskt. We think that there's what we call a quantum underground, a quantum core inside all biomolecules where quantum effects can occur and are protected. Stuart Hameroff är professor i psykologi och anestesi vid University of Arizona. Och han har under lång tid forskat i vad medvetandet är. Han har tillsammans med Roger Penrose, som är professor vid matematiska institutionen vid Oxford University, utvecklat en teori som säger att våra tankar och känslor, hela vårt medvetna jag, skapas och blir till genom kvantmekaniska vibrationer i hjärnan. You know, the brain is more like an orchestra or a musical instrument. A famous neuroscientist, Busaki, said that each neuron is like a Stradivarius violin. And I think he's sort of right, and the microtubules would be the strings. So the quantum effects happen away from all the polar charges. Inuti hjärncellerna finns det ytterst små rör, mikrotubuli. Och det är inuti de ytterst små rören som våra tankar och hela vårt medvetande vibreras fram. Microtubules seem to be structured somewhat like computers themselves, but at a much, much smaller level. Hameroff anser att tankar och vårt medvetande uppstår på ett sätt som går att jämföra med en improviserande orkester som lyder under kvantmekanikens lagar. Our consciousness at any given moment is more like music. Now there's no conductor, there's no one person organizing everything. So I think it's more like a jam session. You don't necessarily need a conductor. Om hjärnan istället skulle fungera som en traditionell dator, då skulle den vara deterministisk. Det skulle inte finnas någon fri vilja, enligt Stuart Hameroff och Roger Penrose. Så vad är hjärnan? En deterministisk dator eller en kvantmekanisk orkester? Jag kan väl säga det att jag är rent filosofiskt och är rätt tilltalad utav det sättet att resonera. Men jag är inte säker på om Penrose har lyckats identifiera någon fysikalisk effekt eller någon process eller någonting som verkligen skulle kunna generera och vara betydelsefull för tänkandet. Däremot säger jag är nog övertygad också om att man inte kan betrakta hjärnan som en dator, utan att tänkandet och framförallt medvetandet är någonting betydligt mer och något som vi ännu inte riktigt vet vad det är. Om kvantmekaniken spelar en avgörande roll eller inte, det är svårt att säga. Man kan inte utesluta att det skulle ligga någonting i liknande funderingar. Den gömda koden är slut för idag. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1.
Enigma. You're trying to break the German Enigma machine. Under andra världskrigets mörkaste tid, då Nazityskland var på väg att vinna slagfälten i Europa, så får den begåvade engelske matematikern Alan Turing uppdraget att knäcka tyskarnas krypteringsmaskin, Enigma. I like solving problems, Commander. And Enigma is the most difficult problem in the world. Den tyska krigsmakten använde Enigma-maskinen för att skicka och ta emot order och information mellan sina stridande enheter. Det var bara det att all information var krypterad. Och det var så avancerat krypterat att ingen trodde att det för någon utomstående var möjligt att knäcka kryptot. No, Enigma is difficult, it's impossible. The Americans, the Russians, the French, the Germans, everyone thinks Enigma is unbreakable. Good. Let me try and we'll know for sure, won't we? I spelfilmen The Imitation Game, som bygger på sanna händelser, så tar med stor entusiasm den excentriske matematikern Alan Turing sig an uppdraget som alla säger är omöjligt. Och han lyckas. Jag tror många av oss, oss matematiker är intresserade av problemlösning. Och det här är problem. Vad är den hemliga texten som är dold av kryptot? Det här är den gömda koden i P1. Som idag handlar om den hemliga informationens ständiga sårbarhet. Jag heter Roger Dackegård. Är du en terrorist så vill du naturligtvis inte att ditt meddelande, ditt krypterade meddelande ens ska observeras. Därför är det första problemet att hitta kryptomeddelanden. I tusentals år har kungar, generaler och militärer insett vikten av hemlig information. Hela antika Grekland räddades från att invaderas av perserna efter att ett meddelande som dolts bakom vaxet i en skrivtavla varnat inför den kommande invasionen. De grekiska ledarna kunde samla sina styrkor och besegrade perserna vid slaget i Salamis, och perserna gjorde inga fler försök att erövra Grekland. Utan det hemliga meddelandet så hade hela den västerländska civilisationen kunnat ha sett helt annorlunda ut. Och lika länge som man förstått vikten av hemliga meddelanden, lika länge har man förstått att det säkraste sättet att hålla det hemligt är att kryptera informationen i meddelandet. The Enigma turns a message into unintelligible gibberish, letter by letter. When a message is sent in Morse code, all an enemy would see is a meaningless string of letters. Skulle det hemliga brevet eller texten komma i fiendens händer, så var det ändå inte katastrofalt så länge fienden inte klarade att knäcka krypteringen. Krypto består enligt nomenklaturen av två saker. Det är koder och det som inte är kod, det är chiffer. Anders Wik är själv matematiker och har under lång tid varit chef för kryptobearbetningen och chef på den kryptologiska avdelningen på Försvarets radioanstalt, FRA. Myndigheten som har i uppgift att bedriva spaningsverksamhet för att skydda Sverige och svenska intressen. En kod är helt enkelt en översättning till ett kodspråk via en kodbok. Då byter du hela ord mot kodgrupper, till exempel fem siffror eller något sånt. Medan däremot ett chiffer behandlar normalt ett tecken i taget. Men hur knepiga chiffer och kodsystem som kryptologer genom historien utformat, så har de aldrig kunnat undgå risken att det hemliga meddelandet under själva transporten eller överföringen mellan sändare och mottagare kommer i fiendens händer. Och kommer man över krypterade meddelanden, då finns det alltid en chans för en duktig kryptolog att lösa dem. Det finns teoretiskt sett bombsäkra kryptosystem, men i praktiken så kan det finnas alla möjliga svårigheter. Du kan ha ett teoretiskt säkert system,
men använda det på ett dåligt sätt eller ha implementerat det i din dator på ett dåligt sätt. Alan Turing och de som sysslade med Enigman hade inte lyckats om inte systemet för att använda Enigman hade varit sårbart. Intelligence wins wars. The more information you have on the enemy, the more you can anticipate his moves. In World War II, Britain had the edge in the intelligence war, thanks to the brilliant minds who cracked Enigma, Nazi Germany's secret code. It was the highest prize in a... Den engelske matematikern Alan Turing och hans bedrifterna lyckades räkna ut och förstå hemligheten bakom den tyska Enigma-maskinen är kanske det mest kända exemplet. Men det fanns även en svensk professor i matematik som gjorde en minst lika stor bedrift under andra världskriget. Redan när han gjorde sin värnplikt så avslöjades han som skifferhjärna. Det finns liksom en egenskap som man kan uttrycka så faktiskt, att någon är skifferhjärna. Arne Börling var en typisk sådan. I ett 15 år äldre radioinslag i Vetandets värld berättar Bengt Bäckman, författare till boken Svenska kryptobedrifter, om Arne Börling. Tyska krigsmakten använde sig av flera olika krypteringsmaskiner, och den maskinen som användes för att skicka telegram mellan Norge, Finland och Berlin kallades för G-maskinen. Och liksom Enigma-maskinen så ansågs G-maskinen vara omöjlig att knäcka. Krypteringarna som den gjorde kunde varieras med nära på en triljon olika sätt. Men efter att den svenska signalspaningen avlyssnat den tyska telegramtrafiken så klarade kryptologen Arne Börling det många hade försökt att göra men inte lyckats med, och det som de allra flesta ansåg vara omöjligt. Då kunde han faktiskt trolla fram på några veckor. Fick han fram klartextfragment, vilket var ju helt otroligt och förbluffande. Och det var ju sensation då. Men hur gör de? Hur går det till att lösa ett skiffer som så gott som alla anser vara olösbart? Hur gjorde Arne Börling, som ensam knäckte den omöjliga G-maskinen? Han satt med papper och penna. Han satt med ett enormt material, försökte ordna, försökte strukturera, försökte hitta konstigheter. Och när han började hitta konstigheter så strukturerade han igen och letade efter ytterligare konstigheter. Försökte hitta små förklaringar. Vad kan det här vara? Vad kan det bero på? Det gäller att hitta mönster som man sedan kan analysera och bygga strukturer kring. Det kan låta enkelt, men det är en alldeles speciell typ av färdighet som krävs för att vara en duktig kryptolog, säger Anders Wik. Under kriget så rekryterades till FRA duktiga korsordslösare. Och en del sådana testade man om de hade en talang för kryptologiskt arbete. Bara för att du är duktig matematiker behöver du inte vara en duktig kryptolog. Bara för att du är duktig korsordslösare behöver du inte vara bra på att lösa handkrypton. Det handlar fortfarande i väldigt hög utsträckning om individuella prestationer. Under antikens Grekland var det hemliga budskap bakom en skrivtavla. Under andra världskriget elektroniska och mekaniska krypteringsmaskiner. Men idag, mängderna av information som hela tiden far fram och tillbaka i luften, i kablar och digitaliseringen har gjort kryptering och forcering av krypterad information till något ännu mer komplext. Och även om det idag står enormt starka datorer på kryptologiska avdelningen på FRA, så är resultatet av deras arbete fortfarande helt beroende av begåvade matematiker, säger Anders Wik. FRA har många kvalificerade matematiker och många av dem är kryptologer. Matematiken har ju en mycket större roll inom krypto nu än vad den hade på Arne Börlings tid. Den gömda koden är slut för idag. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1.
ex-boss, a computer algorithm. So they're talking about how computers are beginning to learn on their own. Kommer algoritmerna ta över många kunskapsjobb? Skulle man kunna ersätta till exempel jurister som ju ändå bara analyserar stora mängder text med algoritmer? Jag tror att den typen av föreställningar ligger väldigt nära i tiden. Jag tror att vi är redan där på sätt och vis. Och jag tror att medvetenheten om det, därför att de här modellerna måste också bevisa sitt värde. Och därför måste det ta lite tid. Men när det har gått kanske 3, 4, 5 år och det visar sig att modellerna fungerar. Och ju längre tid det går, desto mer förtroende får du för de här modellerna. Desto mer effektiv och mycket mer kommer de påverka också. Det här är Den gömda koden i P1. Som idag handlar om algoritmen som framtidens beslutsfattare. Jag heter Roger Dackegård. Learning algorithms are already making a lot of important decisions every day, from who gets credit, who gets interviewed for a job, or who gets flagged as a potential terrorist. Vad skulle du tycka om att ha en chef som är en algoritm? En robot? Ett experiment från MIT, det teknologiska forskningsuniversitetet i Massachusetts i USA, har redan svaret på frågan. När de lät människor jobba med en robot som chef så visade sig att de som deltog i experimentet föredrog roboten före en mänsklig chef. Och roboten klarade också att leda människorna till att göra ett mer effektivt arbete. Ja, det är om man gör beslutsprocessen väldigt enkel som man kan göra något sådant. Många beslut präglas ju av att de är komplicerade, väldigt nyanserade också och rymmer en del irrationalitet. Och det måste man se över om man använder algoritmer och data. Det är ju inte roboten själv som bestämmer, utan den utför sitt chefskap utifrån en algoritm som är konstruerad av en människa. Men vad är egentligen en algoritm? Ett sätt att fatta beslut på, ett beslutsträdsstruktur. Valdemar Ingdahl från tankesmedjan Eudoxa är transhumanist. Transhumanismen är en kulturell rörelse som förespråkar användning av teknik för att förbättra människans egenskaper. Valdemar säger att en algoritm är väldefinierade instruktioner för hur man steg för steg löser en uppgift. Och algoritmer, det har ju funnits med oss ända sedan det forntida. Babylonierna hade ju någonting som påminner om det här. Så det har vi funnits länge där, men det är först med datorernas styrka som vi har kunnat utveckla det här vidare och kunnat korsbefrukta det med vårt sätt att fatta beslut. Algoritmer i datorer har den senaste tiden blivit allt mer avancerade. Nu finns det till och med så kallade självlärande algoritmer. Det finns ju en gren av artificiell intelligens som kallas maskininlärning. Och det är ju ett sätt för en dator att kunna lära sig nytt. Att kunna själv ta in data, kunna besluta ifrån dem. Och det är ju någonting som har kommit det senaste årtiondet. Så det finns ju exempel på forskning, till exempel om cancer, där man förde in biopsier, alltså cellprover, till en dator. Och man hade åtta olika diagnoser på vad det här kunde vara för typ av cancer. Och datorn kom tillbaka med 11 stycken. Det vill säga att den hade gjort en upptäckt att det fanns fler sätt att se cancer på. Och det är ju en av de fördelarna som finns med maskininlärning. Det vill säga att en dator kan också göra en viss forskning. Det som vi kallar för forskning, och kan se nya saker. Den kan hitta nya samband som vi tidigare inte sett. Men om algoritmer i datorer och robotar redan nu i vissa fall kan fungera bättre än människor som chefer och forskare inom medicin,
Hur långt och högt kan de i framtiden nå i beslutshierarki? Jag tror att de politiska styrmedlen, både kanske i kommuner och på nationellt plan, kan bli annorlunda. IT-debattören Daniel Akinin, som är teknik- och säkerhetschef för Microsoft i Sverige, tror att avancerade algoritmer i samband med det som kallas för big data, enormt stora datamängder, kan komma att förändra det politiska beslutsfattandet. Vad man kan tänka sig i ett samhälle är ju att du låter politiska beslut kanske i högre utsträckning styras av statistiska modeller. Och sätter kanske skatter enligt en viss nivå. Du kanske säger att jag vill uppnå den här effekten. Och då räknar algoritmen ut att då ska skattesystemet hamna på den här nivån. För att uppnå de effekterna du är ute efter. Vilket är inte riktigt så man ofta arbetar med politik idag. Som handlar kanske mer om värderingar. Men i Kina är man redan i framtiden, säger Valdemar Ingdahl. Det är Sesame Credits. Det är ett nytt projekt där det idag är frivilligt för kinesiska medborgare att vara med, men 2020 ska det vara obligatoriskt. I somras startade ett projekt i Kina som av kritiker beskrivits som en digital variant av det statsskick som är beskrivet i George Orwells roman 1984. Algoritmer och big data bestämmer i ett poängsystem hur kreditvärdig varje medborgare är utifrån fler aspekter än just hur mycket pengar man tjänar eller har. Vad du publicerar på sociala medier och om du uppfattas som en god medborgare har också en betydelse i det här systemet, hävdar kritikerna. Problemet är att Folkrepubliken Kina är ett land där demokratin inte finns. Och därför så sätter man andra villkor för hur algoritmer och big data ska användas när den sätts i verket. Det vill säga att det främst är inriktat kanske inte så mycket på användarnas behov som statssäkerheten. Och det är ju lätt att peka på Kina och säga att se så illa det kan gå. Men det finns ju en fråga där även för oss. Vi lämnar ut mycket data om oss. Vi lämnar spår som kan följas, som berättar om våra val på nätet, som berättar vad vi köper, som är data som kan ge information till algoritmer som bestämmer just det, vår kreditvärdighet, som bestämmer vilka personer vi kommer nära på de sociala nätverken. Så jag tror att det finns med mycket att lära om det där. Ja, problemet med mycket av de här big data-analysen, det är ju framförallt integritetsutmaningar. Vi vet idag inte längre vad alla möjliga algoritmer använder vår information till. Information ger ju makt. Och ju mer du koncentrerar ägandeskapet av information som inte alla har tillgång till, just mer makt får du. Daniel Akinin tror att många av oss inte är medvetna om hur mycket information och därmed makt som vi lämnar ifrån oss frivilligt. Han hoppas på internationella lagar som tvingar fram en transparens i vad algoritmerna gör med den digitala informationen som vi lämnar efter oss. Det är mycket kvar i att skapa internationella regelverk som funkar över hela världen. Men det är i den riktningen som det går. Men det tar ju lång tid. Och vi ser både Europa samla sig kring en ny dataskyddsförordning och vi ser USA tänka annorlunda kring det här. Så att det är ju den riktningen som man är på väg. Att skapa en mer global digital marknad med tydligare regler och hur de kan upprätthållas. Den gömda koden är slut för idag. Jag heter Roger Dackegård och den gömda koden görs av produktionsbolaget Filt för Sveriges Radio P1.